Wee! Spela spel! Jag har varit sjuk i typ 100 år. Och för att jag ska få spela Hogwarts så har jag börjat om på ett nytt konto. Men nu börjar jag liksom komma ikapp på det också. Så jag behöver liksom fortsätta spela här för att kunna spela mitt andra konto. Jag vet inte om jag inte ska göra ett helt nytt konto. Och jag är jättetaggad på att komma igenom spelet för att jag har råkat nubbla över lite spoilers. Jag vill ju inte ha spoilers, jag vill ju upptäcka själv. Så nu måste jag liksom ta mig igenom det här så att jag kan börja utforska sociala medier igen. För det är lite trist att inte kunna göra det. Så vi har ett antal uppdrag på G. Jag har fortfarande inte lärt mig vilket hotkey som gäller för uppdrag. Vi har Natty och Sebastian. Vi kan börja med Natty. Känns bra. Och sen borde vi nog ta oss till Sebastian, tror jag. Jag har precis fått uppdrag J. Aha, thank you. Då ska vi se. Jag har tagit mig till level 20 på min andra karaktär. Som är en Hufflepuff. Och det har faktiskt varit väldigt roligt att spela som Hufflepuff. Är hon här nere? Så Azkaban-uppdraget var lite spännande. Jag tänker att jag ska spela både som Ravenclaw och Slytherin senare. Som Hufflepuff så har jag en karaktär som är lite för entusiastisk över typ allt. Vilket är lite så här bara, jag ska göra precis allting som går att göra. Wee! Och också lite för ärlig för sitt eget bästa. Så... Oj, jag hamnar mitt i en julgran. Så tanken är att hon ska få bli en... Jag vet inte vart jag ska nu. Jag väntar upp här. Tanken är att hon ska göra precis allt inklusive alla unforgivables. Men jag tänker också... Jag vill prova att spela spelet i storyläge också. Och potentiellt faktiskt också testa att göra på normal svårighetsgrad. Nu då jag har spelat så pass mycket att jag börjar känna mig ganska bekväm med hur spelet funkar. Så vi får se lite grann sen hur det slutar. Och jag skulle också vilja skapa lite mer videocontent från det här spelet. Men jag skulle vilja uppdatera min setup lite grann först. Bland annat med datorskärmar med mycket högre upplösning. Så att jag kan göra lite snyggare content så att det inte blir så himla pixligt. Men. Först och främst så måste jag ta mig igenom min köksrenovering. Jag ska i veckan bestämma mig för mina sista grejer. Jag ska in där, sen höra med Ikea igen. Och sen tror jag att det är dags att börja beställa och köra. Jag kommer behöva flytta hem till min mamma i några dagar, eller någon vecka i alla fall. Medan de håller på och bygger här. Oj, nu... Jag märker att spelet har haft lite svårare att köra ju längre in jag kommer på mitt andra konto. Jag tror att det blir säkert tyngre sparfiler. Så att inom... någonstans innan typ maj så tror jag att jag kommer ha några veckor av typ... nothingness på sociala medier. För att då kommer jag flytta hem till min mamma medan mitt kök byggs om. Och det är jättemycket pengar som kommer gå in där. Jag har varit jättestressad, det är jättejobbigt men det kommer bli så himla bra då det väl är bra. I have been meaning to speak with you. I still can't believe we escaped the Ashwinders. You may not realize it, but you are the talk of the school since you saved me that day. I wonder how everyone knows about it. I told my mother in the hope that she would be more forgiving of what I have been up to if it came from me. She likely told other professors and news travels quickly. Unfortunately, she might in fact have been even less forgiving than I'd hoped. I don't blame her for being concerned. We have been involved in some dangerous activities. As the Ashwinders were locking me up and threatening my life, it did occur to me that my mother may have been right. Has Officer Singer done anything with the evidence we provided? She has not. Harlow is as strong as ever. Someone needs to stop him.
Whether it is us or Officer Singer, if someone had stopped the monsters like him in Matabeleland, my father would be alive today. What exactly happened to your father? It was a beautiful day. My mother had gone to tend to a neighbor who was ill, and so my father and I were galloping in the savannah. Galloping? Your father was also an animagus, I take it? He could become the most majestic giraffe, and he would carry me on his back, my arms around his neck. We were on our way home when we surprised a group of bandits who had come from our village. One of them saw me just as he removed a scarf from his face. He shouted and then aimed his rifle. He didn't want you to identify him. Exactly. In an instant, my father bowed his neck to protect me and was hit. As he fell, my father changed back into his human form. When the bandits saw this, they turned and ran in fear. Magic terrified them, and then he was gone. And it was all my fault. Your fault? How so? He died protecting me. If I had been capable of protecting myself, he would still be alive today. My mother and I tried to go on without him, but it became too much for us there. A few years later, we left to come to Scotland. Do you think taking down the Ashwinders will avenge your father's death? No. Vengeance is not what drives me. My father would not want that. He and my mother raised me to believe that it is a privilege to be able to fight for those who cannot. I know there is risk involved, but I feel it is worth it. I am glad you seem to think so too. What does your mother think about all of this? Well, as you saw, she worries a great deal. She is an excellent seer, but I think it bothers her to this day that she did not see my father's death coming. She misses him, as do I. So I believe on some level she understands my need to seek justice in a small way, but that does not mean that she likes it. Do you think your father would approve of the things we've been doing? Oh my, that is a good question. In theory, yes. Although he would worry as my mother does. But I think he, of all people, would understand my persistence. My father never shied away from a fight for good, no matter how ruthless the foe. And I think he would have enjoyed knowing that I had a compatriot like you. I'm sorry, Natty. I can't imagine what you've been through. Your father sounds exceptional. He was truly extraordinary. And thank you for your kind words. We all have our burdens. My father had a saying about that. Yes, I remember. Rain does not fall on one roof alone. Exactly. Soon you and I will put an end to the Ashwinders, beginning with Harlow. And once he is gone, we will turn our attention to Rookwood. We are making progress, and we will succeed. Thank you again for saving me. You deserve all of the praise you have received. Hens! Alright. Vi ska ut på Mainstoryn-uppdrag har jag tänkt. Det innebär att vi ska långt ner åt... Gud, här uppe har vi inte varit alls än. Vi ska hit. Jag funderar på om vi kanske skulle ta oss dit och springa upp, så låser vi upp mer av kartan. Ja, det kan vara ganska bra. Jag skulle också behöva ta ett litet varv in i slottet sen, för jag tror jag hittade ett par platser nu jag sprungit runt med nya karaktärer som jag inte hittat under den här playthrough. Och mitt mål är ju att vi ska upptäcka grejer här först. Så jag har varit såhär bara, nej, vänd om, jag vill inte se det här. Ah! Så det blir en grej att göra. Nu ska vi se här, vi ska upp den här vägen. Och det här ser så häftigt ut. Det lät som att Eira gjorde någonting bakom mig, men tydligen inte. Det var en sväng vid djuraffären idag, för jag var tvungen att lämna ett paket. Och då tänkte jag att om jag inte ska lämna in paketet så kan jag gå förbi djuraffären. Jag hade med mig Eira då, för jag tänkte att hon kan vara med. Och hon tyckte det var jättekul. Och så köpte jag en billig gummiboll åt henne där. Och hon har lekt så mycket med den här bollen. Hon är så lycklig. Oj, nu får hon springa fortare. Lite får. Är det en falk eller en uggla eller någonting helt annat? Är det en jobber noll? Jag vet inte.
heter... Vad är det för någonting som är... Jaha, mongrel. Okej. Men så kommer ni tillbaka. Det var ju dumt av er. Varför går de upp på vattnet? Upp från vattnet heter det. Här har vi utforskat väldigt lite än så länge. Jag är väldigt taggad på att se mer av spelet här. Jag har tjuvkikat lite grann på någon sån här guidesida och märkt att tyvärr har jag ju inte jättemycket kvar av det här spelet. Vilket gör mig sad. Okej, ska vi slåss mot de här nu ändå här. Men tack och lov kan vi spela om det några gånger också. Hjälp. Kan du typ bara hänga någon annanstans medan jag väntar på att min eld ser tillbaka? Men ursäkta, varför kommer det massa nya av er? Are you dead? Rebellion. Ja, här är någonting spännande. Wingardium Leviosa. Nej, det var helt fel. 1, 2, 3. Där. Reparo. Så, tar vi oss en liten titt. Det var också någon sån här... Också att jag är bara så här, klättra. Har du en kvast eller inte? Revelio. Ja, det såg spännande ut. Accio. Det är någonting mer här. Jag har inte 100% fattat de här Magic Source placen faktiskt, måste jag känna. Revelio. Det ser ut som en gammal kyrka. Confringo. Går vi ut här igen innan man fastnar med en massa infäris. Det känns ju som en dum idé. Oj, det gick det då. Revelio. Ja. Jag upp dit, tro. Jag vet inte ifall det är meningen att man ska flyga här, men nu gör jag det. Jag vet inte ifall det var meningen heller. Också en spännande sak från min nya playthrough är att man får inte samma kläder på alla samma ställen. Alla samma ställen. Men typ så här liksom stopp. Ja, men typ kistan som jag hittade här kanske inte alls innehåller samma saker då jag kollar på det sen i
min andra playthrough. Och tycker jag att det är kul. That solves that. Okej, då har vi det där. Och jag tror att vi är klara med den delen. Jag har gjort så lite av det där med att hitta Ancient Magic, så jag är inte helt hundra på vad det gör för någonting ens en gång. Men det är säkert några bra grejer. Då går vi vidare. Ja, gammal kyrkogård inför. Nu fattar jag. Ja, det är bra Esme. Jag har just Hufflepuff Azkaban efter tusan. Jag har ju inte spelat som Ravenclaw eller Slytherin än, men jag minns inte heller vad Ravenclawarna fick göra med Stacy, jag berättade för mig. Jag förstår han mitt ut ingenstans. Och jag vet inte vad Slytherinarna fick göra istället. Jag har inte hört från någon Slytherinare än. Men Emily, du spelar som Slytherin. Vad fick du göra istället för att... Eller vad fick du göra för att hitta Richard Jackdaw? Ja, klart att vi ska göra det här mitt i natten också. Pleasant about this coast. Var du så att du skulle hit? Varför håller du på att klaga på att du inte vill vara här? I received your owl. Thank you. I'm glad you came. I spotted droves of Ranrock's loyalists coming up from the coast. Overheard one of them say they're headed to another cavern, like the one we found. How are they still one step ahead of us? They can't know about the triptych. I don't know. I did see another memory. This time it was a keeper named Neve Fitzgerald. She was unnerved by Isadora's use of ancient magic. But I still can't be sure how any of it connects to Ranrock. These keepers are playing games with you. You need to press them for more information. It doesn't work like that. To access each of these memories, I have to complete a trial. It's not as easy as you think. They're showing me the memories in a particular order. Either they don't trust you, or you don't care enough about Anne to ask the difficult questions. Här börjar det bli hårt här. Men... I do care about Anne, but I'm tired of explaining myself. Perhaps we should part ways. That's not what I meant. We're just not getting answers. I need answers. For Anne. I know. Now, shall we see why the triptych led us here? Let's go, quickly, before we're spotted. Ursäkta, får Slytherinarna leka med Keep a close eye jättebläckfisken? out. I saw some of Ranrock's crew moving off the path just ahead. Vet du, jättebläckfisken är ju min buddy. Raiding, I imagine. This mountain used to safeguard local hamlet valuables. But also- it's been abandoned ever since Ranrock took hold of the coast. Okej, vi antar att vi ska springa runt på vägen här. Och på något sätt komma fram till platsen vi ska till. Jag kommer inte ihåg vad Ravenclaw fick göra. Jag tror det var någonting hos Ollivanders kanske? Jag minns faktiskt inte riktigt. Det var ganska länge sedan vi snackade om det sist. Det är bra att han säger det efter att jag redan har You haven't smugit had fram. mushroom stew like what my mother used to make. Oh, like heads of lettuce, those mushrooms were. Who's that? You do it! Vad är nästa snubbe? All of Ranrock's loyalists deserve the same fate. Nice work. Ja, så det känns som att Ravenclaw är de som fick minst att göra, vilket känns jättekonstigt. Också för att Ravenclaw ska ju vara de som är riktigt smarta och borde få extra pussel, kan man ju tycka. Man får väl hoppas att de kan rädda upp lite grann i DLCs. Man vill ju att alla elevhem ska vara lika värda att spela som. Annars är det ju inte så roligt. Thestrals overhead. Some consider them a bad omen. Ja, jag älskar Not testraler. everyone does.
I finare know med. that. All right. I'm making small talk. I'm not gonna trek up this mountain in silence. Ja, han är så aggro just nu. Oj. Det här såg ju spännande ut. Det här är bara en total sideline by the way. De där två verkar vara rätt då ifall de får vara ute tillsammans. Nej. Oh. Nice. Revelio. Ja, då går vi upp. Då vet vi att vi är klara här lite senare. Jag har inte testat att gå in i Hufflepuffs tror jag. Jag måste nästan prova det. Jag har förstås hittat ingången här i den här superomgången, men jag har inte provat att faktiskt gå in. Det får jag väl ta och testa sen. Jaha, in i spelet. Jo, ja. I storyn generellt så absolut. Och jag trodde att de där fåglarna var infäris för en sekund. Bara såhär, åh nej! Varför springer jag rakt på dem? Åh. Mer av spelstory skulle ske i dagsljus, ska jag tycka. Vi är nu i så här no-fly zone. Jag tror i och för sig att vi har varit här inne förut för att hitta det här... vad heter det nu? En flu powder. Jag tror att vi var här inne i senaste streamen. I bet the thestral nest's close by. Ja, visst måste det vara så. Incendio. Nej. Confringo. Där har vi en Merlin site, där har vi I'm sorry testraler. we can both see thestrals. It's certainly not something I'd hoped we'd have in common. Vad härligt att de är olika toner av svart ändå. Och vänta, det här kan vara en sån som jag vet hur man ska göra. Kan vi testa? Kanske inte. Revelio. Jag antar att det är typ så här. Levioso. Nej. Incendio. Det är de här två. Wingardium Levioso. Okej, det var något sånt man ska göra. Får jag? Eller inte. Det där... Åh, vad trevligt att ni käkar upp goblinsarna, testralerna. Testraler käkar kött, men ändå. Revelio. Är det någon som vet vad man ska göra med de här? Då är det två såna där... Nej, där uppe har vi en till ser det ut som. Ska symbolerna matcha? Aha. Ska man då... Det är typ det puls så, eller? Pulsar. Accio. Jag kan scrolla för två olika... Hur har jag inte lärt mig det här på att ha spelat över 50 timmar? Om jag scrollar så kan jag byta spelsätt. Hatar det här. Vi kan då... Bryt förtrollningen, tack.
Det verkar funka. Nej. Ja, tack och lov. Okej. Thank you by the way. Nej, det var ju ett. Men kan passa. Ingen av dem ligger ju rätt. Vi börjar sådär och så får vi ta den sen. Titta på de andra. Jag ser bara en till här uppe. Kan du... Hopp. Hopp. Det här känns inte som att den vill vara med. Då ska man liksom... Jag vet inte, kan man vända på den mer eller? Wingardium Leviosa. Descendo. Nej, det var fel. Wingardium Leviosa. Jaha, så jag kan inte byta spelsätt jag har den igång heller. Leviosa. Flipendo. Vi struntar den en sekund. Jag skulle vilja få använda scrollhjulet här, men det får jag inte. Varför? Så. Och då har jag en challenge. Ingenting nytt där egentligen. Här har vi halsduk. Och så kan jag få en ny cool tröja eller någonting sånt där coolt. Okej, jag ger upp på Merlin för stunden för att jag är för dum för det här. Och så får jag titta på det någon annan gång då jag inte är halvstressad för att jag faktiskt ska iväg och göra viktigare saker som typ story quest. Så vi går ut härifrån igen och återkommer hit en annan gång. Jag har typ 5 stycken unfinished Merlin trials så jag har bara varit för dum för att förstå hur de funkar. Wait, we should have some sort of plan. Vänta, har jag tagit bort honom nu också? Ta bort Sebastian, perfekt. Jag har använt Petrificus Totalus jättemycket i min nya playthrough. Jag skulle vilja använda det mer här också. Åh nej! De hittar mig! Nu använder jag den igen på någon som redan var halvdöd. Jättedumt. Var är nästa snubbe? Ser inte var han är någonstans. They got what they deserved. What were you thinking? I was thinking about dead goblins, You could have got us killed. but I didn't.
Looks like Ranrock's loyalists were heading further up the path. Let's keep going. Revelio. Hålla på oss lite grejer här först bara. Och jag fick till och med en tröja till skolan. Det var ju perfekt. Och här har jag redan varit och raidat en gång, så vi fortsätter upp för berget. Jag tror att jag kanske stannade här sist eller något, när jag var uppe. Om det finns en flue powder här uppe så har jag varit här förut. Ranrock's gonna make everyone pay. Anything made from goblin silver belongs to us. Whether it's a sword or a repository, whatever that is. Did you hear that goblin? Vad må ovanför oss. Ridiculous notions of ownership. Jag potentiellt flög här sist. Om det går att flyga här. All of Ranrock's loyalists deserve the same fate. Nice work. I'll be quieter than a jobberknoll. Då fortsätter vi. Himla brant berg det här får man ju säga. Och här, visst har jag varit ute och rusat här förut? Ja, det har jag. Geda mig. I agree. Only good wizards are dead wizard. Ranrock's got that right, and I'll be most keen to help him achieve his goals in that regard. Det var snabbt och enkelt. Hej. Why is it crap? Åh, jag var inte snabb nog. That's your best. That was meant for me. Someone's been taken out last week. Vad jävlar? This must be it. Tror så. Sebastian, wait. Wait. For what? Why are you suddenly so cautious? Listen to me. I know you're angry and frustrated, but charging ahead now could undo all the progress we've made. Lodgok said... Oh, your goblin friend? Stop it, that's enough. Not all goblins are like Ranrock. I am not the enemy. We want the same thing, to find answers. I thought we wanted the same thing. We do. Listen to me. Lodgok has insights into Ranrock that we don't. He told me that Ranrock somehow knows about the Keepers and is searching anywhere connected to each of them. That's why they always seem to be one step ahead. I know what I'm doing. You need to trust me, or I don't see that we can continue together. Fine. I'm sorry. I'm letting my emotions get the better of me. And I have been for a while. I do trust you. And I don't think I can help Anne without you. Good. Ranrock clearly knows more than we thought. We need to be careful and do this right, not just go charging in. We have our work cut out for us. We need to work together if we're going to find the final piece to the triptych. Agreed. Han är för mycket av ett wildcard. Litar inte på den här duden. Hur mycket väskutrymme har vi by the way? Jag vet inte liksom om det direkt står någonting men... Det var lite kvar. Nu får jag by the way lite stress på att jag har på mig halsduk för att jag tänker så här som en häst att man kommer fastna i någonting. Så vi drar på en lite mer fightervänlig outfit tror jag. Och det här var lite nice.
Någonting sånt där. Och kanske potentiellt en mantel. Jag vill också bli bästis med Omenis. Jag tycker om honom. Han har bra värderingar för att vara en gant. Okej. Hur döda är vi på en skala du går in här? Typ 12 av 10. Men har... där är han bra. Tänkte bara, nu har han dissat mig bara för att bråka lite grann. So far, so good. Okej, så spindlar eller infärg? Spindlar. Det får alltid spindlar. Spiders. How fitting. Incendio. Accio. Arresto momentum. Samla på mig det där snabbt. Revelio. Galjoner till mig. 3 galjoner. Så värt. Vänta en sekund så. Så. Då vänder vi oss om igen då. Min teleflön som jag skulle glo lite på. Åh, ni är så äckliga. Incendio. Sluta attackera mig hela tiden! Nej. Hjälp! Incendio, ladda! Åh, fy tusan! Okej, bra. Död åt den. Men alltså, vad fan ser Sebastian för någonting? Jag bara tittar på! Jäkla sliderinare. Jag håller på att dö här, hjälp mig! Alltså, han är ju värdelös. Gör någonting ifall du ska vara med och bråka. Hjälp, det kommer till. Okej. Är vi klara? Då går vi. Så om du ska med på stort äventyr, hjälp till så att jag inte dör på kuppen. These spiders are determined to make a meal of us. I'm sure we taste better than a goblin dinner. Oj, nu kommer det fler. Det kommer massa fler. Men gud, de är jättemånga. Det finns så många för. Det känns jättedumt. Gud, den där bakom, den kom som... Oj. Hur går det, gubben? Spring. Så bra. Jag vill ha så mycket sånt där som möjligt så att jag kan ladda upp och använda Ancient Magic så mycket som möjligt. Jag kommer bara då inte ihåg hur jag fick en extra Ancient Magic meter, för jag har ju 3 stycken så här Ancient Magic meters nere till höger. Jag har 2 på mitt andra konto och jag minns inte hur jag fick upp ytterligare en. Men det hittade jag väl någonstans på vägen. Och kolla, en trappa, vad kul. A staircase leading here. Whatever for? I don't think anyone's been here for ages. Jag kommer inte vilja gå in här frivilligt själv i efterhand. Så, de hittar Ancient Magic ute i världen. Det kan man nästan lista ut, kan man tycka. Det var helt fel. Jag tänkte inte skrämma dig Incendio så jag var redo med spindlarna, så det hjälpte ju inte så mycket. Okej, massa spindlar där inne. Kommer bli jättekul. Woohoo! Incendio.
Men jag borde passa på att dricka en Wiggenweld nu. Det är läskig musik, men jag ser ingenting på kartan. Eller jag väntar bara tills hälsan går upp igen. Så, och så tänkte jag snabbt kolla. Jag har inga talangpoäng kvar, va? Nej. Man kan ju lägga in att Stupefy blir som en curse. Vilket jag har använt några Dark Art-poäng på mitt andra konto nu. Och det är lite spännande faktiskt. Man får väldigt mycket fördelar i strid. Vilket jag inte riktigt vet vad jag tycker om, men det är lite coolt också. Så det var lite kul att satsa på ett konto där man kör på liksom all the bad stuff. Och ser hur mycket liksom lättare det blir om man satsar på massa curses och grejer. Look at this place. Not really my style. A bit much if you ask me. Jag skojar, jag kommer bli mördad av spindlar här nere. Kom sig allihopa. Incendio! Var är Sebastian när man behöver honom? Vi har någon som vet det. Incendio! Då det kommer någon så här Mother of all spiders om ett tag, så vill jag inte gärna slösa på det. Det är ju perfekt. Men inte slösa på Ancient Magic i onödan då det kommer såna här jättestora som man behöver packa. Det kommer en till bara för det. Varför det? Det var en jättedum idé. Jag behöver retreata en sekund. Jag måste ladda lite Ancient Magic känner jag. Eller okej, det kanske är lugnt. Var det allt? Nej, det är en till. Var är du någonstans? Jag ser den inte. Var är den? Jag ser den på kartan, men jag ser den inte framför mig. Där är den. Men Sebastian, kan du vara nytta någon gång? Eller? Du står ju framför den. Getting through the cavern can't have been the only challenge. Perhaps we should search for runes. Där har vi en sån. Var det därifrån vi kom? Vad var det? We've seen rune symbols like these before. Incendio! Hur många spindlar tror vi att det dyker upp i alla små rum? Inte här inne kanske. Is finding these chests luck or instinct? Ja, det är du så mycket som jag går runt och rånar folk. Revelia! Vi har ju någon fiende i det rummet också ser det ut som. Det var någonting rött där i alla fall. In här och... Incendio! Okej, då ska vi se här. Jag har varit där. Jag har varit i den där lilla. Nu ska vi fram där. Så då... Jaha. I'd imagine we need to find all 3 rune symbols to open the door. Incendio! Can't get out of here quick enough. Okej, dörren öppnades. Yes. Hur många spindlar hittar vi här inne, tro? Revelia! Det är för många Wiggenweld. Det här känns inte bra.
Åh, vi kommer så dö här nere. Åh nej. Why? Han ser glad ut. Det gjorde ju mycket. Rulla för tusan! Det är bara att... oj. Kommer ni ihåg att jag för några minuter sa att jag ska testa att spela det här spelet på lite svårare svårighetsgrad nästa gång för det. Glöm det. Fast också. Jag vill ta bort Sebastian också förstås, som vanligt. Det är liksom mer regler än undantaget att vi tar bort honom. Åh nej. Det, är liksom bara, det känns inte som att jag riktigt har kontroll över trollformerna just nu. Nu är bara honom kvar i alla fall. Men är det inte någon sån här liksom typ att man ska sno hans just nu också har jag så dåliga reflexer så jag klickar fel varje gång. Så fort det står Q klickar jag på kontroll och det står att klicka på kontroll klickar på Q. Gatan. Nice teamwork. Nothing like an angry troll to bring friends together. Ja, det har vi hört förr. Hur ger det mig? Okej. Vi har... Revelio. Varför blinkade den förut? Jag funderade en sekund på att jag skulle gå tillbaka och hämta fler viggenväldrycker. Men det känns väl inte som att vi kommer vara, som ha så mycket problem sen. Så vi struntar väl i det. That was a piece of work. More than one. Jag litar inte på det här. Hur många spindlar dyker upp här? Kommer det till troll? Jag vill inte träffa mer troll idag. Revelio. Där. Titta, från Isadora. A journal entry. Isadora was here. Levioso. Vadå Levioso? Ja, det var så jag menade. Och så nu så kan du väl flytta på det lite grann. Det var inte det jag menade. Kan du komma hit? Oj, hoppsan. Nej, släpp. Okej, Seb, kom igen. Det här ser ju bra ut. Perfekt, exakt vad jag behöver. Det betyder att jag kommer dö snart igen.
Hur många fler troll har de tänkt kasta på mig? Det här känns ju jättebra. I'm out of breath after all of those stairs. But the view, well worth it. Vadå, du tycker att det var mer trappor här än vad det är på Hogwarts? Driver du med mig? Okej, det där såg ut som en väg som inte är svår att gå. Men det var inte en till. Another barrier. We can blast through it, I'm certain. This can't be a dead end. Must be another floor above us. Revelio. Almost as good as if I'd done it myself. Och det är inte som att det hjälper till, eller hur? Får rädda ditt fega liv hela tiden också. Det börjar se lite grann som första Harry Potter-spelet. This place can't have belonged to only Isadora. But the triptych pointed us here. Gud, vilken himla plats. Fast ni vet så kommer jag aldrig i mitt liv igen gå ner här, då vi är klara med... Another rune symbol. Feel as if I should be fluent in runic language by now. Oh. Oj, det var meningen. Okej, en. Två, tre. Spring, spring, spring. Det känns inte jättebra. Could this be another area Isadora created? Isadora must have honed her skill with ancient magic here. Okej. Det här låter ju rätt skrämmande. Revelio. I know from the memories I've seen that the keepers in Isadora didn't see eye to eye on the use of ancient magic. I wish you could see one of her memories. Okej, så där har Another vi... ancient magic passageway to the Undercroft. The final piece to the triptych must be here. Revelio. Det är verkligen ingenting. Där uppe visserligen. Där ja. Jag kan inte flyga. Men klättra kan jag. The final canvas Okay. piece to the triptych. We've done it. Isadora should not have had to keep all this secret. I know from the memories I've seen that the keepers in Isadora didn't see eye to eye on the use of ancient magic. But I don't understand why she seems to have gone to such great lengths to tell her story without their knowledge. I wish you could see one of her memories. So do I. Perhaps completing the triptych will shed more light on all of this. Okej, då går vi tillbaka till Undercroft. Eller kommer tillbaka till skolan. Så att jag halsen också jippie. I cannot believe the journey this triptych took us on. Okej, så det var spännande. Då går vi och testar det här. This is it. Don't keep me in suspense. Go on, place it.
Another pensive. This is what we've been chasing. I wonder. What is it? Let's find out. I cannot bring my brother back, Father. But I can give you peace. Please, have a seat. Isadora, we are all most intrigued to hear. We're ready. I've something to show you. Father, these are my colleagues from Hogwarts. Father hasn't spoken since my brother died. On my travels, I confirmed that which I've always believed. That we have the power to take away pain. Isadora. What have you done? I took his pain. Thank you. That worked. It did indeed. Of course it did. It's goblin silver. I need something much bigger. All right. It would help if you could tell me more about what it is you're storing. Magic. Left over from a spell I devised to remove pain, but if used correctly, its power can be used to do even more good. Why would you want to store such magic away? I only need to keep it safe until I can convince my colleagues of its worth. Magic like this unnerves them. Not everyone's ready to wield such power. Perhaps not. Someone will be. She took away the pain. I knew it. I knew there was a way to help Anne. Something isn't right, Sebastian. What do you mean? You saw what she did. No, not the memories, the portrait. I think the reason Isadora hasn't appeared is because she can't. I don't follow. We have seen that view before. The abandoned home in Felcroft, the destroyed painting. It was her. So someone destroyed a bit of enchanted canvas, but we found the memory. Yes, you're right. We saw what she wanted us to see. We saw what she could do, what you can do. But I don't know how to do what Isadora did. Well, then you shall learn. The Keepers can teach you. I'm not sure that they would. The Keepers believe that removing someone's ability to feel pain, it's a highly complicated, unpredictable form of magic. One that should be wielded with great care, if at all. If at all? You've overcome all of their challenges. You've more than proven yourself. You can wield it. You have the ability. Please, talk to the Keepers. If not for me, then for Anne.
Why did the keepers want to keep Isadora quiet? Why destroy her portrait? Det här kommer ju sluta illa, det vet vi vem som helst. Så vi börjar med att gå ut från Undercraft och så ser vi vad som väntar härnäst om jag hittar ut igen. Där har du hamnat. Börjar vi gå ut. I found one of Ranrock's drills in a mine along the shore. I intend to destroy it. I'm tired of trying to reason with him. You're welcome to join me, but if I don't see you there, I will reach out when I return. I have something to give you. Lodgok's getting himself into more danger than he realizes. Might better find him. Okej. Vi borde gå och prata med honom. Men det jag tänkte först var att jag skulle vilja ta en sväng och se ifall ett område jag hittade på mitt andra konto är någonting vi har tittat på här. Jag kommer inte ihåg 100%. Så vi hoppar iväg till Bell Tower Wing. Det är inte alls. Det är Clock Tower jag tänker på. Clock och Bell. Jag tänker på Clock Tower. Gör jag? Ja. Bell och Clock. Typ same. Nästan. Så... Då var jag upp här. Och målet just nu är då... Tänker jag helt fel? Se vad jag tänker helt fel. Ska upp. Nästan högst upp tror jag. Inte rätt. Ifall jag tänker helt fel eller om vi hamnar ungefär där jag tänkt mig. Fel. Här är vi fel. Kan de göra så här desperata thinking sessions. Här kommer vi upp här men inte längre. Okej, då har jag tappat mig. Jag tänker musikklassrummet, 100%. Visst är det här någonstans? För det är alla de här trapporna. Men jag vet inte hur jag hittar dit. Eftersom... är det Great Hall? För att det är alla de här trapporna. Jag önskar att det fanns flampulver dit. Samma sak, jag vet inte ifall jag har hittat mugglarstudieklassrummet i den här playthroughen. Det har jag gjort. You can't imagine how inconvenient travel was before I invented flu powder. Okej. Great Hall. Det finns inga dörrar där bakom i det här spelet. Här finns det inga dörrar. Dörren leder ut. Här är vi fast. Här är vi fast. Jag tänkte att man kommer ingenstans här inne.
Där kommer man inte ut. Den lilla dörren här är det bara ett litet rum. Det är så irriterande också att just musikklassrummet är svårt att hitta till. Revelio. Det såg någonting där. Hur hittar man dit nu igen? Det känns som det ska vara vid Clock Tower, men det kanske inte alls är. Men det var Bell Tower istället. Hur ser Bell Tower ut? Det kanske är Bell Tower. Nej, jo, det kanske är, jo. Någon av alla de här miljoner små trapporna här. Det är bra att jag sitter först och så bara, är det bell eller klock, bell eller klock, bell eller klock, och sen går jag ändå fel. Det här går man upp någonstans. Och hamnar i... Det här är ju mycket mer korrekt i alla fall. Vad är det här för spännande? Wait! Kan jag få gå på lektion här? In today's lesson, we will cover a truly thrilling event. The Goblin Rebellion of 1752 and all its triumphant tragedy. But more specifically, we will address the devastating effect it had on the wizard milling industry. Actually, we do know the number. 632. But history occurs outside the classroom. And look, it's time for my constitutional. One can practically osmose the history flowing through Hogwarts. I think the professor wants us to follow him. And now for a stroll my to the gosh. bell tower. Det här är fantastiskt. The castle, it was completed in the late early Middle Ages. The hall and the bell towers that loom above it contain myriad interesting artifacts. Jag tror inte det skulle få vara med på en lektion i Trolldoms historia. Det är så kul. Jag älskar också att han verkligen låter så extremt tråkig som man tänker sig att det ska vara. Good to see you again. Recovered from that nasty bout of dragon pox, have we? That wasn't me, Professor. I'm new here. Are you? Well then, welcome. No doubt you're eagerly anticipating my analysis of various wizarding councils, codes, statutes, and of course, goblin rebellions. Not all goblins are rebellious. Some venture into wizarding politics, such as Irgit the Ugly. Some are talented artisans, such as Bragbor the Boastful. Did you say Bragbor? I know that name. Lodgok said he was an ancestor of Ranrock. Well known for his metalwork. I would imagine much of his goblin wrought iron and silver has survived to this very day. Where were we? Oh yes. Back to our class topic for today. Grimbold Weft. Another notable historical figure. He's right nearby. Curious students can find him on display here in the bell tower entrance hall. Okej, ska vi hitta Grimbold? Revelio. Found him.
Oh yes, I see you found Grimbold Weft. Yes, I rather enjoyed seeking him out. The thrill of the scholarly pursuit. I know the feeling quite well. Now, let's turn our attention to the agreeability and general good nature of Sir Afpuddle. He's also nearby. See what you can learn from him for your next assignment. Standing in eternal but symbolic watch over the bell tower is a Men det här retinue är of typ Bell Tower Courtyard, va? För då hamnar man... Sir Skagglethorpe the Heedless once challenged a mountain troll to a game of musical chairs. Care to guess who? A cheerful countenance nestled among the Bell ranks. Tower, stairs to the south. His fame was not won Quick by left. vanquishing foes. This unassuming Nu bara site gissar jag is att det är rumored tysk. to be the location of the very first successful use of bomb. Men vad katten? I suppose successful is a relative term. Kan jag inte since bara få whoever springa runt cast och it leta didn't själv live nu? to tell. Demeanor was Revelio. celebrated by old friends and newcomers alike. I encourage everyone to make the waving statue's acquaintance. As one would expect, Hogwarts contains no narthexes, since obviously those would not be found in castles. Waving Knight, Sir Afpuddle. The cheerful countenance. Our students often complain about the many staircases at Hogwarts, but they never bother me. Professor Binns, I found the statue of Sir Afpuddle. Ah, well done. Alas, Sir Afpuddle's affability was his undoing. Died instantly trying to befriend a basilisk. Eye contact is not always to be encouraged. So beloved was he that even some goblins mourned his passing. Of course, that did not bode well with the rest of the goblins, most of whom could not abide mourning the loss of a wizard. Pity goblins and wizards can't get along. True, but imagine how dull my lectures would be without goblin rebellions to discuss. History does tend to repeat. It is a series of patterns, a thought both comforting and disconcerting. The wise students, such as yourself, will learn from it. Så får jag gå till musikrummet nu då? Would you please meet with me in the Great Hall? I have come upon a difficult time and I need a friend. Nu tror jag att vi är på rätt håll, va? Nu är Are det you rätt. familiar with the hamlet of Irondale? It's south of the castle. I think the cave. Då ska vi se här. Om det varit så att jag varit här uppe eller inte. Jag tror att du bör hamna rätt. Inte varit här, perfekt. Alohomora. Där, du var upp här. Det var hit jag ville från början och så var jag ute och virrade på helt fel ställen igen istället. Där är en klocka. Jag ska göra någonting med den gissar jag, men jag vet inte vad. Så vi ignorerar den en sekund. Så går vi ut här istället. Så här uppe hamnar vi i ett torn mitt ute i literally nowhere. Hittar vi lite grejer. Crests. Jo, här. Groda. Och jag tror att jag landade i det andra tornet. Nytt wand handle. Och ett teleskop, coolt.
bra, nu vet jag som finns här uppe. För jag undvek att göra det här. Jag hittade ju det här tornet på min andra karaktär. Och så var jag så här, no, jag kan inte göra det här. För då kommer jag liksom missa att göra det sen. Så nu jag försökte komma ihåg att jag skulle göra det här istället. Nu har jag varit här, perfekt. Och, jo visst ja, one-handle. Vi måste desperat till Hogsmeade också och sälja massa krafts. Snyggt. Love this. Jag valde en brun trollstav på mitt andra konto. Och den är lite svårare att matcha grejer till. Men still love it. Jag har inte hängt tillbaka klockorna. Jag har bara hittat en klocka. Vi kan se ifall det går att hänga tillbaka den. Jag har varit förbi här på mitt andra konto som sagt. Men jag hade inte Wingardium Leviosa så jag kunde inte flytta på saker riktigt. Var inte den... Där ja. Det var längre ner tror jag. Där är den. Wingardium Leviosa. One up, one to go. Ska vi hitta en till alltså? Börjar vi här nere, jag vet inte. Revelio. Är inte bättre att det står här? Kan jag göra det? Sender. Det var helt fel. Wingardium Leviosa. Kan jag stå här och nå dig? Ja, kom se. Var katten vill du hänga någonstans då? Vänta, om du... Skulle den vara högre upp, tro? Jag måste bara släppa den. Jag inte... Där skulle den vara, då är det perfekt. Vi hittar den igen. Revelio. Ja, då går vi och hämtar klockan. Wingardium Leviosa. Gud vad den plingplångar. Jag hör om jag kan se någonting nu. Det var jättesvårt att se här uppe. Ska högre upp va? Hur får jag den närmare till mig? Här. Okej. Får jag någon belöning för det här eller? Okej. Revelio. Då, that's it I guess. Då har jag i alla fall varit där. Och vi kan avlägsna oss från platsen. Jag har varit här inne och snurrat en gång men... Jag tror inte att... Det svåra med såna här platser är att ibland så vet man inte för man hade alla homoras och grejer och var ute och snurra här. Det är en grej som jag har gjort nu på min nya karaktär, att jag har försökt undvika att undvika alla hemligheter så långt det går. Är det där? Nej, det är en elev. Är det en lärare? För att det är så mycket lättare sen. Nu har jag precis fått Alohomora nummer 3 på den karaktären. Och det är så mycket lättare att nu kan jag gå in överallt och liksom göra allt i ett svep. Istället för att försöka komma tillbaka sen och vara så här, vad har jag gjort här någonstans? Så... Ja. Så nu har vi
Poppy där. Vi har Natty i Great Hall. Ska vi börja med henne kanske? Det känns nästan som att de skulle få någon slags belöning för att man upptäckte det med klockorna då. Off on another adventure, are we? Snabbt gå igenom det här. Nu har vi hittat 2 till Hogwarts. Och här har vi fått massa nya saker. Någon gång borde jag ta mig lite tid att försöka strukturera lite grann in i room requirement. Det är ju bara totalt kaos där inne för stunden. Jag borde göra de här butterfly-grejerna också. Vilket jag inte har vågat efter att första gången jag gjorde det höll jag på att bli slaktad av typ 5 flockar inferis. Jag har undvikit fjärilarna sedan dess. Så. Some days are more difficult than others. Natty, is everything all right? There are times when my father's absence drifts to the back of my mind, and I feel peace for a day or two. But this is not one of those times. I miss him. I miss running with him. I miss Delen. He should still be here. And it's my fault that he isn't. It's not your fault, Natty. There's nothing you could have done to prevent it. That is what my mother says. But he died protecting me. And I cannot help but feel guilty over that. I find myself reliving the moment more often than I would like. I believe I would feel less helpless if I could truly put an end to Harlow and the rest of Rookwood's miserable lot. Each day they remain free, they do more damage, leaving people like Archie Bickle to suffer the consequences. I agree, Natty. We'll get them. I've never seen someone so committed to a cause. Thank you. I believe we will get them, beginning with Harlow. Thank you for speaking with me. It was very helpful. Okej. Ska vi göra ett ryck till att hänga med Lodgok då? Vilken? Ja, den Kiwi Irondale. Okej, men Lodgok måste ju vara någonstans långt åt skogen. Typ Sebastianskogen. Typ literally. Oh, nej, ska vi tillbaka? Jag vill inte dit igen. Men det är den där minen som jag inte vågade gå nära sist. För att jag höll på att bli slaktad av goblins jag råkade gå dit. Men om vi åker dit och så kan jag flyga över och smyga mig på dem nu. Det vet att Lodgok kommer vara där och rädda mig. Eller inte för att han kommer göra så mycket. Han är lika värdelös som Sebastian. Handy resource indeed, your field guide. I'm most pleased to be included. Jag vet inte ifall inferierna har spanat upp igen, så det känns dumt att gå för nära kyrkan. Dagboksen är kvar i alla fall. Okej, hemskt mycket goblins här. Försök att landa kanske. Oj. Oj, tjena. Jag menade inte att landa er här. Jag skulle försöka landa, men det gick inte så bra. Jag är så himla klantig, jag ska landa med kvast.
Find the entrance to the mine. Så det är alltså meningen att man ska ut och rida här till att börja med. Vänta, ska vi... Jag tänkte, det känns väl dumt att gå förbi och inte... Troll! Jippi! Min favorit! Vi går förbi här. Jag tänkte jag ska försöka öppna upp flampulvernätverket så jag kommer hit igen senare. Gärna utan att försöka trollet på vägen. Ja, det är bra. Okej, förbi trollet. Jag vill inte slåss med troll. Vad kul! Jag ska precis förbi trollet. Akta. Troll är ju för sig extremt puckade, så jag bara kutar järnet här. Så verkar det gått ganska okej. Wonder if Ranrock and his crew are in there. Frågan är, kommer Lodgok överleva det här? No sign of Lodgok out here. He must be inside already. Eller är det vi som inte kommer att överleva det om Lodgok går till the dark side? Det är bra också att Gusse hälsar. Hoppas ni överlever allt detta. Vem är det som dör först? Jag eller Lodgok? Goblins är ganska fine att fightas med jämfört med mycket annat, får man säga. Jag gissar att hissen är på andra sidan till man kanske får åka upp med senare. Coolt! Look at the size of this mine. Lodgok, where are you? Something seems wrong. This place is teeming with Ranrock's loyalists. I have to keep my wits about me. Confringo. I won't bet. Tänker att jag borde nog titta lite grann på mina spellsets. Jag visste jag skulle gå till Hogsmeade innan också. Idiot. Jag tvivlar på att jag behöver Lumos här. Så vi kan ju lägga på någonting annat istället som är lite vettigare. Typ bombarda. Bra saker. Transfiguration brukar funka rätt bra på Goblins, så det kan vi behålla. Alla de här funkar ju bra. Alla de här funkar bra. Alla de här någorlunda vettiga. Så det är egentligen... Ska vi skippa Wingardium och Reparo fram till att vi potentiellt behöver dem? Om vi lägger Flipendo där och en till bombarda där, så tror jag att vi har det ganska safe. För jag är van vid att alltid ha den där på tvåan. This cart ought to get me deeper into the mine. Och det här kan ju bara gå dåligt. Just like Gringotts, but I'm in the driver's seat this time. Vill vi gasa? Säg att han tutar på sig. Something seems wrong. How deep will this take me? Ranrock's gonna be pleased with our progress. Who was on that car? Let me have with his part, will ya? That has to be the end up ahead. Ut på åkturen. Okej, vi måste ner alltså. Eller upp, eller ja, whatever. Incendio. Bra grejer. I wonder where these pipes go. Jag skulle tänka på det innan du börjar tända eld på saker, säger jag, som att det inte är jag som faktiskt bränner allting på det här stället.
Undrar ifall de här goblinsarna tänker så här bara, åh, varför försvann alla mina galjoner som jag hade på det här stället? Jo, för att en 15-åring sprang runt och lotar allt ni någonsin har ägt. Där borta ser jag en goblin. Ser med flera goblins, ser massa goblins. Massa, alltså 4 plus en superfiende. Det är bra. Om jag kunde lista ut vem superfienden är, och det vore kul för jag kunde göra Petrificus Totalus på den. Kan fortsätta att vända till oss, det är jättebra, tack. Okej, och du kan stå kvar där borta, det blir kanon. Det finns någon sån här achievement om man gör massa Petrificus Totalus. Så jag tänkte att det kan ju vara trevligt. Så att de märker att det tänds eld på saker, nej. Ja, det var jättemånga av er, typiskt. Okej. Nej, det går till. Varför är det så många för? Det känns jätteorättvist. Du får oss alla de där grejerna. Här uppe ser det ganska chill ut. Typ. Så här hade jag kunnat hoppa ner på dem, tror jag, i tanken. Jag ska ta upp här så det ser ut. Jag gå tillbaka ner sen igen. What's this? Okej, det här kanske inte var så stor nytta precis just nu. Men återgå hit vid senare tillfälle, gissar jag. Jag vet inte hur jag sen då spelat är över heller, ifall det blir så att det fortfarande finns massa goblins att bråka med här inne, eller vad som kommer hända. Jag ska typ dit. Kom väl därifrån. Det är så stort här så det är förvirrande vart jag ska. Ja, jag kom härifrån. Och det är ingen som märker att den här kommer heller. Jag är så här lite nervös nu. Jag har varit så himla chill när jag spelat igen spelet en extra gång. För att det har gått jättefort. Jag har kommit liksom lagom till beasts-grejerna på ungefär 8 timmar. Och jag spelar här, tror jag att jag gjorde det på kanske 20. Så man kan göra väldigt mycket mer då man vet vad man ska prioritera.
Ranrock is here. I only hope Lodgok doesn't cross paths with him. This might be the best meal I've had in years. No, I mean it. I don't think I should need to eat again till next week. Jag skulle vilja att alla de här tjonnarna satte sig om. Men den där snubben är ju lite blåst, så han sabbade ju hela min anfallsplan. Oj, Protego är riktigt stark sen då man kommer till längre in i spelet. Oj, hoppsan. Det var inte meningen. Oj. Gud, vad starka de är plötsligt. Så här illa har de inte varit innan. Jag börjar förstå vad Gusse menade med överlevda här. Nej. Jag behöver... Nej. Det var ju synkrigan, men samtidigt så jag har inte streamat nu på typ 2 veckor PGA-sjuk, så jag har inte missat så mycket i alla fall. Så det är bra att spara pengarna så länge. Right? Inte ifall det var en Wiggenveld här borta som jag inte kunde ta upp förut. Det får jag bara missa att det var en kista här också. Det blir 5 galjoner, okej, det är ganska bra med pengar. Man kan gå ner här också. Kan man gå? Nej, det kan man inte alls. Så mycket självsäkerhet. Bara, här kan man gå. Bara, nope. You can not. Nytt bankkort kan absolut vara. Det brukar vara ganska vanligt med återkommande betalningar, va? Att få ett nytt bankkort så skiter sig grejer. I hope I can get to Ranrock before Lodgok does. Det är inte tvärtom att du vill hitta Lodgok innan du vill hitta Ranrock. Alltså, jag hade inte riktigt räknat med att vi ska hamna i Ranrock-fight här. Måste jag erkänna. Another drill is complete. The wizarding world will crumble. I can end this right now. I have to destroy the drill and stop Ranrock's loyalists. Oj, det är många dudes här, vet ni. Och troll också. Mina favoriter. Nej, se upp. Hjälp. Nu är det mycket saker på en gång här, hörni. Hjälp. Vill någon komma hit och rädda mig? Det tog ju jättemycket, tack. Snurra iväg härifrån, tack. Och så kan vi göra en incendio och så kanske vi kan
transforma dig och så gör vi så där och så lyfter vi oss därifrån. Så kan vi kasta en sån där. Men vad jag än gör så kommer det upp nya saker på skärmen hela tiden. Så bara, gör det här, gör det här, gör det här. Och jag bara, ja, jag försöker. Och ifall det skulle råka bli en randrock här någonstans så känner jag att det känns dumt att göra för mycket med... Om det skulle råka bli en randrock fight vill jag inte heller dra bort allt min ancient power. Jag vill inte använda den för mycket. Men han är kvar där uppe alltså. Så. Collapse all pillars. Det här kommer gå jättebra känner jag. Hinner jag ut härifrån i frågan? Har de planerat det här eller har de tänkt på hur det här ska fungera? Okej. That is unfortunate. No matter, we will build another. I found this one lurking outside. Lord Gok, come to make amends, little brother. I came to stop this. What is this you've brought me? It cannot be. All this time, you knew where it was. Are you all right? I'll never understand you, Lord Gok. So gullible. That witch did not consider you an equal. She, like all wizard kind, sought only to use you. You're wrong, Ranrock. The young ones are especially deceitful. They are taught to hide their disgust for us, as they exploit us. Astonishing that our ancestors ever trusted each other. All this time, looking everywhere for the final repository, searching in vain for Bragpor's last journal. Wasted my time chasing a child. And my little brother knew where it was all along. But now, I don't need you. I don't need any of you. I was bringing it to you. You are a traitor to our kind! Abracadabra! Woodcock, dead by his brother's hand. No wonder he tried so hard to reason with him. Ja. Ja, det är inte lätt och det är svårt. Så har vi ett troll här utanför också, Jippi. I'll send word to Fig to meet me in the map chamber. He and the keepers need to know Ranrock has that journal and knows where the final repository is.
mig. Lodgok och Ranrock bröder. Vilket förklarar varför Lodgok har haft så svårt att liksom göra allt det här. Man kan förstå förstås. Det jag tycker är svårt med de här trollen är att jag hinner aldrig med när de kastar den där grejen. Men det är inte schysst om ni kommer alla 15 på samma gång. Riktigt. Oj. Nu bara smashar jag kontroll hela tiden och bara flytta på er! Jag kan inte bara få ta trollet först och sen ta resten av er lite senare. Trollet är liksom illa nog. Okej, ska vi ta resten av de här små knattarna de ändå är här? You should know better than that by now. Säger du, ja. You won't stop me. One there. Kill spells. You can't stop us. Not quite. Det är den sista av dem. Det var inte alls. Det var den sista någonstans. Står du där uppe och skjuter i vegis? Jag måste ju komma härifrån för att få skjuta honom. Naja. Det var lite bättre range. Jag tycker det var nice att jag kunde smyga in så enkelt. Och jag hade kunnat dra härifrån om jag hade velat också. Men det var lite skönt att bara rensa på skurkar. Jag tycker det är skönt också att äntligen vara tillbaka och spela igen. Så att jag sen kan spela off-cam utan att liksom missa grejer. För att mitt andra konto börjar nu komma ikapp så pass mycket. Men det där var... Alltså det var ju ganska uppenbart att Lodgok inte skulle överleva det här. Men känns ändå sad. Nu ska vi snabbt gå och sälja massa krafts. För att vi har mycket krafts på oss, med oss. Så se ifall det dyker upp någonting nytt i affären. Jag har fått ganska mycket kläder på mitt andra konto som jag gärna skulle ha här också. Och det är kul att veta att det finns så mycket mer än det man ser. Här fanns det inte mycket kul. Undrar dock ifall det är så att man får olika kläder beroende på vilket revhem man tillhör. Vissa grejer har jag nämligen haft på båda kontona. Och sen har jag hittat en mesh på det andra kontot som jag inte haft alls här. I suspect you have a sharp eye for fashion. Be sure to stop by whenever you're about. Vi kanske ska dra till Map Chamber idag och se hur läget är.
Gustav har lovat att nästa trial är kanonkul. Sen vågar jag inte lova att det är en trial nu. Jag vet ingenting. Men nyfiken på att se vad som händer ändå. I hope Professor Fig got my owl. I need to tell him and the keepers that Ranrock knows where the last repository is. Det är spännande ändå att Victor Rockwood försökte mörda Ranrock nu, för då är ju inte de bra polare längre. Och det får vi se liksom hur mycket det påverkar resten av According to the spelet. owl I received, Ranrock is moving more quickly than we could have anticipated. This is grave news indeed. We had hoped for more time to discuss the best path forward. Let us hear what the student has to say. Professor, you received my owl. Ranrock has the last of Bragbor's journals. He killed Lodgok to get it. He knows where the last repository is. Godric's heart. Lodgok and Ranrock were brothers. Lodgok was bringing the journal to me. Ranrock is a monster. We need to know where the final repository is. Surely this changes things. Ranrock has Bragbor's journals and knows where the final repository is. We obliviated Bragbor. He kept journals? Why would he have documented all of this? He didn't know what we were containing. Isadora told Bragbor about the magic when she asked him to build a container for her. I've seen her memories. Isadora left memories for someone to find? You know what she did? Her memories showed what she did for her father, which I also saw in Professor Rookwood's pensive. And a conversation with Bragbor in which she expressed frustration about the limits being placed on her use of ancient magic. Based upon the memories they have seen, I believe our young friend is well aware of the grave circumstances in which we find ourselves. The next trial will involve an exceptional level of magical skill and a nuanced ability to interact with beasts. Find a face of stone and tendrils. I should advise you that you must engage with any beast that is part of the trial on your own. Professor Bakar will meet you in his pensive room. An exceptional level of magical skill? Nuanced ability to interact with beasts? I suppose we should begin our search for a face of stone and tendrils, whatever that may be. Very well. Professor Weasley has been keeping an eye on me. Perhaps we should meet there, so she has no reason to raise concerns with Professor Black. I shall see you near the coast. Perhaps then you can tell me a little more about the memories of Isadora that you witnessed. Är det nu att få leka med Grapports? Ska jag byta kläder? Okej. Jag gör ett försök nu att byta kläder så ofta som jag kan. PGA kul. På att jag inte sett de här i rött nu på länge eftersom jag har kört som en puffelpuff. Så det är kul att se dem lite grann igen. Jag har inte sett dem på ett tag. För jag har inte spelat alls på den här save-filen sen jag streamade sist. Det här är ridkläder tydligen. Det är bra för mig att jag har någonting att rida på just nu. Jag kan bara flyga. Fler mantlar. Jag vet att det finns fler mantlar. I have seen them. Det finns en röd cape någonstans också. Det såg bra ut. Så kan vi ha det. Quests, Sanbakar. Och så har vi Poppy. The Final Keeper Trial. Det är bra att köra, eller hur? Jag är jättenyfiken på det här. Det där. Okej. I'm not sure how I'd fare in a little place like this. Har vi ett
sidequest här jag inte har startat än. Nu är det vänta här. That naughty boy runs after anything shiny and Agnes new, he Coffee. does. Hello, madam. Is everything all right? I'm simply beside myself since Rococo ran away. He's my pet niffler. I'm sorry to hear that your pet is missing. Thank you. I appreciate your words. I mean, I've had him for years. He's lovely company. Whilst on our morning constitutional the other day, south of here, he and I stumbled upon Henrietta's hideaway. They say that Henrietta was a paranoid recluse, filled her castle with all manner of traps to keep thieves from pinching her valuables. As we drew near, the morning sun reflected off something in a window, and before I knew it, Rococo was off. I've been worried sick, but I'm not about to meddle with Merlin knows what's inside that house, or the ashwinders that are lurking about. Why did Henrietta feel the need to protect her house like she did? Henrietta was a baroness who married well, more than a few times. Her immense wealth drove her to a life of suspicion and isolation. The more wealth she amassed, the more paranoid she became of losing it. Hence the terrifying traps throughout the hideaway. Not even her family has been willing to deal with them to get to her fortune. Why don't you just get Rococo back yourself? Henrietta's hideaway is treacherous enough, but add ashwinders into the picture and, well, I love Rococo, but I love staying alive more. I'll keep an eye out for Rococo. Oh, that's terribly kind. But stay away from the hideaway. Far too dangerous. If someone does find him in the hideaway, they shall be well rewarded. Henrietta's treasures are theirs for the taking. She certainly won't mind now. What do you have for sale? What's brought you here today? Allt det här är grejer som jag redan har ägt. Perhaps I should investigate, for Rococo's sake. She said Sebastian promised her that I would be there if she went to meet him in the catacomb. But now he's asking her to join him immediately and to come alone. She says he doesn't sound himself. Meet us at the catacomb as soon as you can. I hope that my quill has conveyed my message clearly. Åh. Herregud. Visst, jag tänkte inte på. Om det är så säkert en sån här penna som Rita Skeeter har, fast så kanske funkar lite bättre. Liksom att han dikterar för den. Eftersom man inte ser vad han skriver för någonting. Jag tror by the way att jag vill ha dagtid. Okej, morgon i alla fall. Det är bättre än annat. Ska vi raida den här byn lite grann där vi ändå är här? Jag ska hitta en dörr, men det verkar vara svårt. Wonder who lives here. Det undrar jag med nästan. Det finns ingen ytterdörr på det här stället. Där. Alohomora. Jag insåg by the way en grej när jag spelat om spelet igen. Att jag hade sagt något så här, men den här jättehemska potions-människan som man snackade med åt J. Pippin, Perry Pippin eller vad det heter, är hon som är gift med Nora Treadwell. Men sen insåg jag när jag spelade om spelet igen att jag hade nog bara sett Prias namn någonstans, för att den här hemska kvinnan heter Fatima. Jag tror att jag hade nog flugit över någonstans och sett Prias namn dyka upp och trodde då att det var Fatima som var Priya. Så att jag har nu på mitt andra konto träffat Noras fru som är supergullig. Så jag tänkte bara att jag ska clear Priya Treadwell of previous charges. Alohomora. Jag tror att någon av er bryr er jättemycket, men bara så att ni vet att jag har märkt av att jag hade tabbat mig. Jag hörde plinget någonstans där. Jag bara drar de här nu liksom runt i en cirkel så jag hör det plinga till och sen försöker jag hitta exakt var det var någonstans. Ashwinder Diary.
Spännande. Basket Weave Red. Den har jag fått på min andra save file. Den fick jag jättetidigt. Här. Andra kistan. Never trust a man who looks too smart. That's what my mother always... Aloha Mora. Var är kistan? Där är kistan. Nähä. Revelio. Var är min kista? Där igen. Så. En målning. Kul grejer. Då har vi nog låtat klart den här byn. Så då kör vi väl vidare. Jag hade tänkt att vi skulle springa... Jaha, vänta. Nej, det där är Henrietta Sideways. Dit ska vi inte. Vi ska ner... Så där är då Henrietta. Nej, det var något helt annat. Det är hit vi inte alls ska. Vart katten ska vi då? Vi ska dit, San Bakar Trial. Och den hade tänkt att vi skulle springa till. Så då satsar vi här. Så långt bort kan det ju inte vara ifall jag hade tänkt att vi skulle springa dit. Säger jag, famous last words. Kossor! Alltså den säger... Den vill att vi ska följa vägen. Vad genar? Jag tror att liksom... Det ser ut att vara typ ett slott straight ahead. Så det är väl berget dit vi ska. Jag tycker jag bara gena tvärs över här. Det känns ju dumt att... Alltså vill de på riktigt att jag skulle springa runt hela byn. Jag bara hade kunnat ta typ bakvägen. Det är inte långt fram i alla fall. Här inne, visst har jag varit här förut? Ja, det har jag. Jag var här inne för att hämta flu powder. Det här är han ju. You're here. I have good news. We do not have any of Ranrock's loyalists to contend with. Of course, the bad news is that it's likely because they no longer need to track the keepers for information. This place could do with a bit of pruning. Let's look around. Revelio. Ja, okej. Ganska uppenbart de såg lite på håll. Incendio. Is that a... It is. I believe I know what must be done. Okay. Do you recognize the head sculpted there? It looks like a grab horn. And the prints carved into the ground lead me to believe that a grap horn will somehow open the way forward. That's what Professor Rackham meant when he spoke of my needing an ability to interact with beasts. It would seem so. I do know that the last of a long dynasty of grap horns lives nearby. They call him the Lord of the Shore. I suspect you'll need to bring him here. What happens next, I can't say. Have you ever subdued a grap horn, Professor? I have, yes. Years ago, at Stonehenge, of all places. The Ministry still owes me for that favor. It can be difficult, of course. They are massive, after all, but it's not impossible. It's my experience that many of your spells will have no real effect. You'll need to wear him down. If that's what must be done, I'll do it. Excellent.
I know this area well enough. When you see the remains of a large sea creature, you're in the right place. Now, Professor Rackham made it clear that you must engage with any beast that is part of this trial on your own. So I shall wish you good luck and wait for your return in the map chamber. Så vi ska dit där jag var ute och virrade sist. Jag letar efter Graphorns. Nearby, säger han. Så långt bort du bara kan komma. Okej. Tydligen får jag inte flyga kvast här, men det gick bra med hippogriff, så... Men, what? Kom igen. Vad är det för grej här, by the way? Hej, vad är det för djur som bor här? Prata med mig. Obernolls. Jaha, nu skulle jag ta fram kvasten, men sak samma. Let's go. Väldigt nyfiken på Sanbakars trial. Jag är väldigt taggad också på att äntligen få fånga in en Graphorn, men jag är lite nervös nu över liksom hur mycket strul det blir att få tag i djuret. Låter det som att jag kan behöva liksom slåss mot den innan jag får fånga den. Gud vad mycket bovar och banditer och skurkar och grejer det är här. Jag tänker att det ska vara för berget för att folk ska palla med att gå hit bara för att råna andra, men det är det kanske inte. Det där slottet ser ut att här händer det grejer liksom. Men jag är lite osäker ibland på liksom, är det meningen att jag ska gå ut och raida slott själv eller ska jag göra det via storyn? För att jag liksom undviker att raida stora slott, för jag tänkte så här, om det här säkert var någon storyaktig grej sen. Det behöver inte vara. Nu försöker jag också, nu trycker jag på kontroll för att komma ner. Men det tar typ 300 år för att komma någonstans. Ser de oss från det här avståndet, by the way? För det är inte liksom, här kommer jag hippogriffen, vet ni? This must be the place. Här har ju varit en sväng förut. Vart skulle jag stå precis där? Det var ett jättedumt ställe att stå på. Jaha, jag skulle komma förbi här kanske. Eller? Vart vill du att jag ska gå nu? Ja, men vad tusan, det kan ju inte säga att jag ska gå runt. Jag klättrar ner här. Så. Det finns någon revelio-grej på valskelettet, by the way. Revelio. Men inte. Jag förbereder mig här bak, tänkte jag. Med typ den. Levioso, arresta momentum och för säkerhets skull en till sån. Eller? Bara för att det ska vara... Ska ha lätt att klicka fram dit, tänkte jag. Så jag får se ifall... Jag vet inte alls hur det kommer fungera, så vi får väl se. Very well. Lord of the Shore, show yourself. Okej, så jag ska slåss mot den. Det känns ju jättedumt. Varför ska jag slåss mot djuret? Det känns ju jättetaskigt. Ska inte det bli kompisar?
tusan. Det är så långsamt. Det är väldigt långsamma reaktioner ibland på att göra saker. I need your help, friend. Jag får rida på en grabhorn! Okej, powerful charge attack. Men det ska jag alltså på riktigt gå och slå sönder folk med det här. Den här musiken, det är så mycket How to Train Your Dragon by the way. Jag orkar inte. Jag skulle vilja ändra mitt spellset, men det kanske är lite svårt just nu, så... Ja men gud vad kul! Här är jag ute på min jättestora fjälldrake. Oh my gosh. Han är så stor, jag kan inte vrida på kameran för att titta på honom. No need to race now, my friend. Vadå no need to race now? Det nu var det kul. Let's see how the Lord of the Shore feels about his neighbors Se upp folket! being invaded. Oj, vänta. Fel håll. Okej, klättra upp här nu. Hopp. Jag vet inte vart jag är på väg. Alltså, det är sjukt oklar guide på... vad heter det? Kartan. Och hjälp. Kan du klättra upp där, tack? Det är bra gjort. Duktig liten fjälldrake. Jag är inte helt hundra på vad vi håller på med just nu, men jag tror att vi kanske kan gå här. Oj, hjälp. Okej, nej vi ska inte gå här. Jättedålig idé. Den här känns också väldigt nice att rida runt på jämförelse med hippogrifferna. Mycket lättare att styra på marken. Och, We're crossing that bridge whether you like it or not. Oj! Nej, men det är liksom, det är ju uppenbart den här är mer gjord för på marken. Känns nice. Oj, herregud. Jag vet inte vart jag är på väg längre. Det var jättesvårt. Okej, så Fig har dragit redan. Så vi får väl leka med det här själva. Vad har hänt med min mantel, by the way? Use the grab horn to unlock the chamber. Okej. Oj, what? Okej, stopp, vänta. Nu måste vi gå tillbaka här. Vi ska lägga upp dina fossingar på den här saken.
Så. Oj. Bro. Stopp. Okej, det verkar gå bra bara det står på den. Titta vad söt han är! Så det här var hela min trial, eller? Vilket jag inte klagar över, by the way. Det är skönt att få lite chill time ibland. Tacksam Bakar för att du lämnade det där åt mig också. Det hade longcoat, den tror inte jag att jag har tagit förut. Jag tyckte faktiskt att göra de här första 2 trialerna med Rockwood och Rackham, alltså det hade varit uttråkigt om man skulle göra det 4 gånger i rad. Så det känns nice att det var något helt annorlunda med Niv och att det här också är något helt annorlunda. Klagar inte över det, får jag säga. Perhaps Professor Rackham was right to have had faith in you. I still have my reservations. Isadora, as you will see, was not who she seemed. I can only hope that you are. My memories should answer any questions you may have about the power you will need to protect. Thank you, Professor Bakar. I shall see you back in the map chamber. Så här är vi redan framme vid pensivet. Vi har inga hemska knights att slåss mot. Tacksamt. Kör vi. Hello? Isadora? Isadora? Mr. Morgan, Son, I'm glad you're here. Isadora was not at her home. I know. Her father... Percival. What is it? It is as though he was stripped not only of his pain, but of all emotion. Everything is much worse than I feared. Neve was right. Isadora hasn't stopped. I've just learned that she has been wielding that magic on students. We must gather the others. I need you to return to your common room, all right?
students, Isadora. Everyone feels pain. And why? Because of your arrogance? Your obsession with secrets? We won't suffer any longer. Not my father, not my students, no one. Isadora, set down your wand. Professor, you taught me to hone my power, not throw it away. I did not teach you this. Expelliarmus! She's alive. Åh, vilken tragedi. Jag är inte förvånad. Så nu antar jag att vi ska tillbaka direkt till Map Chamber. Eller så vet var det hamnar. Ja, Map Chamber. Det här är drama på hög nivå, hörni. Det var kanske ungefär så här som jag hade räknat med att det skulle sluta. Men, oh gosh. The caverns below Hogwarts where you fought Isadora. Is that the location of the final repository? It is. You see, we could not destroy the strands of emotion Isadora had stolen from so many. So we did all that we could to keep them safe. We also realized that until they could be destroyed, the magic used to create them was a danger to wizard kind. Hence, we became keepers. Keepers of an unfathomable secret. We knew that someday, one with the ability to see traces of ancient magic might be seduced by its power. We built the trials to lead that person to us, to allow them to prove themselves worthy of the knowledge we'd kept hidden and the responsibility that accompanies it. Have I not proven myself, Professor? I need to get to that repository before Ranrock does. You have, and you will. But the repository is protected by powerful ancient magic. To enter, you must craft a special wand from the 4 artifacts you found above our pensives. So the repository is safe from Ranrock for now. If he is, as you suspect, capable of using the power of the other repository, I fear he will be able to breach our defenses. Then I must go now and craft this wand. Perhaps Mr. Ollivander will help me. Another Ollivander? I'm not surprised. As I am sure he will tell you, this wand may be used for only one purpose. Return with the wand, and we will open the way forward. I shall send an owl ahead to Ollivander. Whilst you visit him, I'll reach out to Professor Weasley. Professor Weasley? Yes. I may have made an error in judgment by not informing her of Ranrock's intentions earlier. I only hope it's not too late. If Ranrock really is going to try to drill below Hogwarts, we'll need all the help we can get. All right, Professor. I'll see you soon. Jag tror att det är rakt ner hit vi ska sen. För att här är en stängd dörr. Så... Wow.
En sak dock, som jag också sett andra reagera över det här. För det är väldigt mycket så här, craft your own path och liksom gör din egen story och din helt egna legacy. Och många vill ju då spela som dark people, dark wizards. Men än så länge, det finns ju inte så mycket val. Vilket gör att det liksom, you're always the good guy. Så det är väl egentligen det enda jag har att anmärka om i andra. För jag tycker det här är hur coolt som helst, jag är överlycklig. Men om jag hade velat spela som typ liksom dödsätarnivå, evil, så går ju inte det. Så det är väl lite synd om det är en sak. Men annars så liksom, wow, det här spelet. Vi har både, jag tror vi börjar med Poppy. För att jag gissade att det skulle vara så här att Avada Kedavra skulle vara nästa grej med Sebastian och Omnis. Men vi tar och möter Poppy istället. Jag har inte ätit någonting idag, vilket börjar märkas nu. Jag avskyr mitt kök och är därför väldigt dålig på att ge mig själv mat. Försöker trösta mig med att inom 3 månader så kommer det säkert vara klart. Och då har jag mitt magiska kök som jag ska ha i 10 år framåt. Men just nu går det inte jättebra för mig. Jag tog fram soppa från frysen som jag egentligen inte vill äta, men jag måste äta upp den. Så att jag har liksom undvikit att äta idag för jag inte vill äta den här soppan. Men jag måste äta den efter det här. Så mycket Merlin Trials att göra också. Jag vet inte ifall jag har nog Mallow Sweet för de flesta. What do you have in store for me this time? Vad triggar den här när det ändå står här? Om det mot all förmodan är någonting som jag liksom är intelligent nog att göra. 1, 2. Var är nummer 3? Rebellion. Jag ser bara 2. Där är nummer 3. Det här blir kanonsvårt att nå. Testa. Om jag står här så når jag de 2. Men sen satsar som tusan på den sista. Jag måste verkligen släppa där. Sen, nu ser jag inte den andra alls. Jag kanske börja med den. Och Fringo. Ser jag inte den andra överhuvudtaget heller. Jag måste gå upp igen. Om jag börjar med Fringo. Och så kutar vi järnet. Hoppas att jag hinner det sista. Jag tror att det bara är 3 i alla fall. Kanske 4 om jag har otur. 1 och 4. Eller så är jag bara för dålig för det här. Rebellion. Är det 4? Var det den sista i så fall? Looks rather dark in there. Never stopped me before. Låt det bli det där för stunden. Det är som vanligt att jag är för dålig för sånt där. Så vi försöker hitta Poppy. Genom att hoppa ner för ett stup. You made it. Dagtid, yay! At least we're out of the classroom. Oj, den här bisvärmen, ser ni? What the... I take it this means you had some luck at the library. It took a few hours and some eye-watering maps, but I think this might be the cave Doran told us about. Impressive, especially with how little information he gave us. Well, I'm still not sure this is the cave, but it did seem the most promising. I stumbled across some folklore about a cave in the area that people avoid. Seemed the perfect place to hide something of value. It's a bit of a leap, I confess, but might a mysterious item such as a special moonstone be hidden in an equally mysterious cave? I think I'm desperate for anything at this point. Did you discover why people avoid this cave? Ridiculous, really. Rumor was that the cave drove people mad. I couldn't find any account by someone who had been in the cave, though.
So either it is a rumor or anyone who went in wasn't in any state to speak of it afterwards. Well, we're here. We might as well have a look. Agreed. I wonder if you'd go blind from staring directly at a moonstone. Vi ska börja med att jag ska rätta till här igen. Vi drar med oss Lumos igen om vi nu skulle sätta på massa grejer. Och så sätter vi Flipendo där. Jag vill ha Defindo. Jag vill ha Bombarda. Och där tror jag att vi har täckt det mesta. Så vi kör på det där. Stone Garden. Nej, ingen väska till Grapphornen. Den var enbart ren och skär strid. You don't think the rumors about the cave are true? I suppose we'll find out, won't we? Därför är allt spindlar. Får se ifall Poppy är en bättre kamrat att med sig än vad Seb är. Då kör vi. Väldigt vackert där nere. Åh nej. Vad gör jag med er då? Är det typ Flipendo? Eller vad gör jag med er? Poppy, gör någonting! Kul, en av er. Jag älskar mått så mycket. Här är någonting spännande. Vad ska jag med måtten till? Rebellion. Inte flyga, så jag antar att jag får klättra upp dit på något sätt senare. Jag kan väl ta med oss den här och hoppas på att den kan behövas. Nej men Poppy, du behöver inte... Okej, hur många spindlar hittar vi här? Foopers! Det var trevligt. Foopers. I beg your pardon? This must be how the rumor about the cave started. The Fwooper's song is said to drive anyone who hears it mad. Jaha, så jag fick inte ta med mig den där så fort som jag hoppade. Det var ju kul. Då får vi se här vad vi hittar här inne då. If the moonstone's clear and so are Fwoopers, I wonder if it's being protected. Än så länge är allting... First the Fwoopers and now this. Okej, så vi har 4 stycken. Och we need to find mods for those spinners. För 1 öppen.
öppen. Nada. Den där. Feline plates. Är det här som Umbridge har fått sina grejer ifrån eller? The runes on the walls have something to do with finding the moths. Nej. Jag har inte spelat in några SSO-videor på jättelänge faktiskt. Mest PGA. Jag har bara spelat Hogwarts Legacy. Och sen har jag varit sjuk också. Så just nu ligger jag jättemycket efter videor och jättemycket ångest över det. Men det är vad det är just nu. Lumos. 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 Hej. Måste jag hämta den där sista mossen också? Men Eira, vad gör du? Lumos. Okej. Jag har inte gjort det här på ett tag. Jag har de två. Ja, inte två där. Och så har vi en. If we pull the rings and match the runes, I suspect we'll find the moths. Here. Closer. Confringo, Closer. Jag ska bara spamma. Okej, då är det fine, vi är ute. Another obstacle. No matter. I'm sure we can work out a way across. Är det nu jag måste ta motten? Eller hämta den motten som jag hade från början? Jag ska bara hoppa i plurret. Så vad händer för att jag bestämmer mig för bada? Kommer jag upp då igen? Ja, du följde med. Det var ju trevligt. Okej, nu har vi någon monster där borta som försöker mörda oss. Fel. Vi titt här och ser. Okej. Hoppsan. Nej, nu är jag i vattnet! Det går inte att komma bort. Jag kan inte klicka på kontroll, jag är i vattnet. Jag dog. Whoops. Okej, så då vet vi att det är en jättedålig idé att trilla ner. Men då undviker vi dem en sekund, eller?
Så det var hit vi gick. Då går vi rakt fram istället. Och här går det inte. Okej, vi får inte bada där. På tal om SSO-videor, jag tror faktiskt att just nu är jag lite otaggad på SSO eftersom det är så mycket som ska hända. Och jag tror att det kan vara lite sådär liksom att ny spelare kommer någon gång i år, ska få horse progression och grejer. Och jag tror jag måste springa in här. Om jag bara kommer in där. Nej, om jag så fort som jag hamnar i vattnet så är det kört. Jag tar mig hit bort kanske. Nej, men just det här att det blir lite... Ja, här kan man stå. Att man väntar på så mycket annat som ska hända. Jag använda... Jag försöker bara använda liksom någon slags magic för att uppleva här. Så att just nu är jag lite otaggad på SSO för att det ska hända så mycket saker och det har inte hänt än. Jag håller mest bara på att vänta på att spelet ska bli mer intressant igen. Plus också att jag tycker ju inte om championat som ni vet. Och det har ju varit det som varit fokus senaste nästan månaden. Så för mig har det varit lite så här bara, jaha, varför ska jag spela SSO för? Så jag hoppas att det snart blir ett mer momentum igen så det faktiskt blir ett värde för mig att spela spelet. Ja men precis, för det blir lite så här att så fort som vi gör om saker i spelet också så har jag mina walkthrough-videor och då blir de inte helt värdelösa kanske, men det är så här bara, nu är de helt utdaterade, vad har de för värde nu? Så det blir alltid lite synd, jag vet om att det ska komma saker och så ska jag liksom fortsätta spela in videor och sen typ direkt efteråt känna bara, men liksom, måste jag göra om allt arbete igen? Så då blir, om ni fattar, man blir lite bara trött ibland. Och jag tror att det var väldigt skönt med det här spelet att jag fick göra någonting annat ett tag. Jag spenderar som ni vet väldigt, väldigt mycket tid med att spela SSO. If the moonstone is here and so is, I wonder if it's being protected. Det är väldigt tomt. Okej, så där finns det en väg. Jag som inte har någon lokalsinne tycker att det här är kanonsvårt. Det ser coolt ut. Vänta. Det var här som ut och virrade sist. Eller, då vi kom in här. Så vi går dit och tittar ifall det finns något kul att samla på sig. Nu är vi tillbaka där. Vi backar. Går här. Nu är jag förvirrad faktiskt. Jag vet inte vad vi är just nu. Det löser väl så snart. Okej, det här är utgången tror jag. Nu är jag faktiskt förvirrad. Det här är utgången. Det här är det inte. Var är jag någonstans? Titta! Här kan man gå. Då ska vi hämta en som var där. Lumos.
Okej, jag vet inte vad för nytta den gjorde. Ah. Okej, då... Spring. Klättra. Hoppa. Bra gjort. Unidentified item. Okej, så vi är just nu vilse. Men ta ett varv till här. Just nu borde ju alla fiender vara döda för stunden i alla fall. Kanske helt rättare att ta ett varv. Här visar kartan någonting liksom rakt fram hit. Men där kan vi ju inte gå. Så det måste ju vara nedanför oss. Det här är en spindel också som har dykt upp. Det var ju trevligt. I sincerely hope we never have to do that again. Ja, då går vi upp här. Då hamnar vi här. Another obstacle. No matter. I'm sure we can work out a way across. Jag tar mig upp igen. Jag vill inte dyka igen. Jag tar mig upp. Klättra här. Nej, jag måste alltså ut där. Nu, okej, nu vet jag vad jag är på kartan i alla fall. Det enda valet är att gå ut här då. Det var här, nu ska vi se här. Här slogs vi nyss med Dagbogs. Revelio. Skulle det kunna vara den här som man ska simma igenom? Eller? Här har vi varit en gång. Revelio. Jaha. Nej. Jag bara, det var säkert den här. Så bara, nej det var det inte. Okej, då har vi clearat det här området. Går vi ut härifrån. Så... Är det hit vi ska upp nu då? En herrans massa kistor här omkring. Och aldrig är den kistan som jag ska ha. Revelio. Här. Är det inte här där vi började? Jag har fått min graphorn. Det är här vi började. Så jag tror att jag har varit överallt här inne nu. Och jag är lika förvirrad till vad jag startade. Vi går ner där igen då. Det enda jag kan tänka mig nu, de här 2 Akio-grejerna som jag såg där.
fortfarande kan kasta på dem där, men... Och där ska det ju sitta en luvmossgrej. Där borta är det ju jättemycket krafs. Men var är luvmossgrejen? Är min stora fråga nu. Kan jag ha en härifrån och hoppas att den vill bo här borta? Där är en till och då stjäl vi en till inifrån. Hoppas att den vill bo där. I alla fall varit på precis varandra ställe i hela grottan, så mycket får ner mig. Spring, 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 hopp! Merlin, it's beautiful. Men där satt ju en! Flyger runt här. Nej. Det är för att jag måste ha den dit. Och då antar jag att jag måste... Men det passar. Då har vi en. Ska jag sno en härifrån också, eller? Provar vi att sno den här borta med. Eftersom det faktiskt är en tredje. Och vi har fortfarande en passage över, det är bra. Just det ändå att de här ungarna har kvastar. Och jag ändå säger bara, nej men vi kan inte komma över. Jag skådar en fiende på andra sidan. You did it. Åh nej, inte ni. Ja, en sekund. Una momento, por favor. Collections. Jag kan ingenting om dagbox för jag slåss typ aldrig någonsin mot dem. Det är så här... Force spells. Det är bra. Och force är... Är de lila, eller? Oj, hjälp! Så jag har lärt mig att jag inte ska vara i vattnet. Det är jättedumt. Och så springer jag härifrån, tack. Hjälp. Det här går jättedåligt, hjälp. Hoppe, gör någonting! Spring, spring, spring. Tagit den där. Bra. Tog dem. Det var inte på grund av mig kan jag säga. Jag bara hoppades på det bästa. Hatar dogbugs. De är nästan värre än spindlar tycker jag. För de är så mycket svårare att döda på. Okej, ner i plurret we go. Look, where the water's bubbling. How odd. Shall we take a closer look? You read my mind. Hoppas verkligen att det finns en enkel väg ut härifrån sen för att det är så lätt att gå vilse här inne.
väldigt fint här dock. Merlin, it's even more beautiful close up. Så mycket Coopers. I just know it. Ska ta oss upp där på något sätt. Jag tror vi får simma runt. Springa runt. Där var de här jag har sett. Given what swoopers are known to do, I never thought I'd be so happy to see this many of them. I don't know. I've been listening to them for a while now, and I'm starting to lose my mind. Very funny. I was just thinking how it's fruit the coaches haven't been here, assuming this is where the moonstone is. Which means we're one step ahead of them. We found it! Wow, coolt. It's like staring directly at the moon. Well, we found what we came for. Now we just need to bring it to the henge. Well done, Poppy. This did end up being the right cave after all. A good thing, too. We need every advantage over the poachers if we're to get to the Snidgets first. We should do as Doran suggested and bring the moonstone to the henge. Shall we? We shall. If we leave now, we should make it there by nightfall. Så går vi dit nu direkt, eller? That's the henge, precisely where Doran said it would be. But now that we're here, I'm not entirely sure how to feel. We knew we were at the cave for the moonstone, but Doran didn't tell us what to expect when we placed the stone in the henge. Whatever it is, it had better have to do with Snidgets. The clock is ticking in that regard, isn't it? Let's make our way down. We're nearly at the end of this. I think that's it over there. Så är vi igen nu på något så här skumt ställe. Ja, likadant som sist vi var ute med Poppy. Att vi hamnar på något ställe där vi inte kan vara i vanliga fall. How's your grand doing, by the way? Nothing keeps Gran down. She set up a caterwauling charm and threatened to make a coat out of the next poacher that set foot on her doorstep. I still feel terrible that I'm the reason they went there. Surely she'll be pleased you've gone after the Snidgets. I hope so. Gran understands how important it is to protect those who need it. Så länge som inte kommer någon så här typ kinesisk eldboll och äter upp oss istället för snidgelsen vi är ute efter, så jag är ganska nöjd. Oh. That was a mooncalf dance. Do you know how rare it is to see even one? They only ever happen under a full moon. Though I suppose the moonstone allowed it to happen now. Is the pattern they left behind on the ground normal? All part of the dance. No one pattern is ever the same though. We'll need to draw this one to get a better sense of it. Can't wait to tell Gran that I've managed to see not one but 2 mooncalf dances. She'll be jealous. You've seen this before? It was pure luck the first time. I was on Highwing or I'd never have spotted it. It was the night the night I met Highwing, actually If you don't want to talk about it, we don't have to. I'd actually like you to know. About 5 years ago, Highwing had been captured by poachers. At first, they planned to sell her, but soon decided they wanted to kill her instead. More money, I suppose. I'd finally had enough. I freed Highwing and we ran. We'd flown for ages when I spotted mooncalves dancing below and we landed to watch them. It felt like an omen. A good one. A sign that the worst was over. What do you mean you'd had enough and the worst was over?
You see, the night I freed Highwing was also the night I ran away from home. A poacher camp. I come from a family of poachers. Oh. Merlin, I don't know what to say, Poppy. I can't imagine what that must have been like for you. I never fitted in, but the older I got, the more apparent it became. Gran tried for years to convince my parents to let me live with her. Suffice it to say, when I left with Highwing, I flew straight for her house. How brave. I'm glad you escaped. So am I. There were so many creatures I was unable to help when I was younger. Now that's all I want to do. From everything I've seen, you're doing precisely that. I've had a bit of help. I've never told anyone any of this, but I'm glad that you know. It's nice to have someone to talk about it with. What was it like growing up in a family of poachers? The thing I remember most was how much we moved around, always chasing the next big kill. It was chaotic and dangerous, and nowhere a child should ever grow up. Do your parents know about the things you do now? Saving the dragon from the fighting ring, for instance? We don't speak, or rather, they don't speak to me. Last I heard, they were in Borneo trying to make their fortunes there, acromantulas. However, I wouldn't be surprised if word has got back to them. Some days a part of me hopes that it has. Now that I'm older, I wish I could talk to them, get them to see sense. But sadly, I suspect that wouldn't do any good. We were around so many poachers in the tent. Were you not worried about being recognized? Poachers are nomadic, and most of the ones in the area aren't any I'd grown up with. That said, I suspect someone must have recognized me. That's how they got to Gran. I'm glad you told me. We should get back to Doran. He'll need to see the symbol, and we've got poachers to beat. If you collect the moonstone, I can make a quick drawing of the symbol for Doran. Are you finished with the drawing? Just barely. I think the pattern's a bird. At least that's what it looks like. Didn't the journal say the key to finding the Snidgets lies in the moonlight? Of course. That's it. We need to show this to Doran. Not that I'd know where to find him at this hour. Perhaps we should head back to the castle and we can track him down after a good night's sleep. Agreed. I'm ready to leave if you are. Plot twist för Poppy. Hade nog inte räknat med det faktiskt. Det var nog en av de här sakerna som man inte trodde skulle vara det jag skulle säga. So, new quest available? Not really. Vi har dock jättemycket sidequest. Jag har fortfarande ett par house tokens kvar. Och sen har vi ett troll jag ska ut och fightas med också. Vi har Avada Kedavra som jag inte kommer låsa upp för mig själv. Vi kan gå och snacka med Gerbolt och Levander och jag tycker faktiskt att vi gör det. För att jag vill spela en liten stund till. Vi behöver hålla koll på klockan lite grann så att det inte tar för lång tid eftersom mitt fluffiga barn behöver gå ut till slut. Nu har hon försvunnit iväg så jag tror hon har gått in i mitt sovrum och ligger i sängen och myser. Jag vågar inte gå och kika efter henne för att så fort jag kikar in i sovrummet och hon får syn på mig då kommer hon ut och säger ska vi göra någonting? Händer någonting nu? Jag bara nej men du får ligga och mysa. Och vi ser vad som händer här. There's Ollivanders. I hope he can help me craft the Keeper's wand. Det är rimligt att göra det på dagtiden då. Och jag är glad också för att träffa honom igen. Hello, Mr. Ollivander. I wondered if you might be able to help me with something. Yes, Professor Fig sent an owl informing me that you'd be coming. He was a bit cryptic, said you need to have a special wand crafted, that you'd bring me the materials. Yes, sir. I have them here. Oh, my. How extraordinary. Remarkable design.
I will be honest, I have never crafted a wand in this fashion. Repaired broken wands, of course, but this is something else entirely. Keeping me on my toes, aren't you? I think I can work with what you've brought me. Let me see what I can do. It is done. I should warn you, I've never seen a wand like this before. My suspicion, as Professor Fig implied in his letter, is that it serves a unique purpose. I doubt you shall find much use for it otherwise. I understand. Thank you, sir. I'm afraid you're on your own. I've ensured that we have a moment to ourselves. Oh, come. No need for such theatrics. In light of what Ranrock now knows, you must agree that our interests are aligned. Our interests will never be aligned. You would let goblins take what is rightfully ours? The final repository belongs to wizard kind. We would be fools not to work together. What's that you've got there? Might this sudden visit to the Wand Maker have something to do with our mutual pursuit? I have no idea what you're talking about. That repository is my birthright! Charles Rookwood wouldn't have wanted you near it. The arrogance. Should have known better than to try and reason with a child. I've always said, children should be seen and not heard. Oh no. Var inte det ett av Umbridges ordspråk också? Okej, så hur många är de här som jag ska slåss mot egentligen? Just wait till I come down. Det är alltid så att jag råkar hitta någon som är typ superskadad att slå på. Det är bra att alla väntar på sin tur i alla fall. Det är väldigt trevligt av dem.
Nu ska vi se, då kan jag snabbt lägga in så att jag får lite stöd här. Men det är verkligen inte hjälpsamt av någon av de här blå just nu. Vad sägs vi lägger det? Vänta, bombarda är bra att ha. Den tar vi. Det är jättebra. Då blir jag för att vilken knapp jag än använder så gör jag någonting vettigt. Var är nästa sån? Där. Är vi i Rookwoods slott just nu, eller? Hjälp. Get up, girly. Är Rockwood där? Oj, nej, nej, nej. Hjälp, varför kom såna där för? Nu känns det inte att göra annat än att spamma kul. Jag vet inte vad det är meningen. Får jag ändå säga att jag blivit lite mer van vid det här spelet med laget, eller hur? Var är Rockwood att börja med? Visst är det den unga herrn i gult? Eller vänta, är det du? Okej. Bam, bam, bam. Jag letar efter Rockwood, det gick inte så bra. Klicka på fel gubbe. Och då Expelliarmus, jag hade inte ens den uppe. Dö Rockwood, dö. Spam, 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 spam. What? I did it. Kill the bad guy. I can't believe it. Rookwood's reign is finally over. I'll need to send an owl to Natty right away. For now, though, I need to get back to the map chamber and tell Fig what's happened. Det där var lite vildare än vad jag tänkte det skulle vara. Det är en kossa! Jag flippar en kossa. Så, nu går jag tillbaka in igen. Ska vi se om jag kan hitta allt som finns att hitta här inne. Revelia. Oh, hello? Hello, Hamora. Är det här för att man ska kunna smyga in utifrån kanske?
Okej, då kan man gå ut här om man vill. Det vill inte jag. Revelio. Där ute fanns det någonting. Jag ska säga bara, vi ska gå och hitta en trollstav, kommer bli jättekul. Hamnar i superfight med en av spelets absolut värsta skurkar. Vilket ändå liksom, det är kanske lite mer chill än vad jag hade tänkt mig att det skulle vara. Men också för att jag nu klickar på knappar som faktiskt gör någonting och inte bara hoppas på det bästa. Det var nog smart att fixa till så att jag hade rätt trollformler när jag satte igång. Så nog gå på utsidan där. Jag hoppar upp här kanske. Så, men då... Vänta, vad katten gör vi här uppe? Bandit Camp Castle. Jag tänkte så här, det här är Rookwood Castle. Jag tänkte vi var här nere liksom. Apparently not. Men vi åker väl till Fig och ser Map Chamber. Och så kanske vi får se hur länge vi kan hålla på. I alla fall att det här inte var den sista Rookwooden någonsin. För att det finns ju en Rookwood som röjer med Voldemort under Harrys tid. Så vi förstörde i alla fall inte en hel blodlinje genom att döda honom. Victor Rookwood is dead. He confronted me as I left Ollivanders with the Keeper's wand. I had to defend myself. Godric's heart. Are you all right? I know you're well able to defend yourself. I've seen it often enough. But Rookwood himself... He would have killed me once he found the repository, if not before. I had no choice. You're right. You had no choice. You did what you had to do. The wizarding community owes you a great debt. Thank you for saying so, Professor. I'm ready for what's next. All right, then. The Keepers have been waiting. You have completed all of our trials, and you have done so under circumstances even I did not foresee. You understand now why all of this was necessary. The portkey, the vault, the locket, the book, the trials. To ensure that one with the ability you and I share would make the same choice that San, Neve, Charles, and I did. Now that you have witnessed my memory, you understand all that is at stake. Not everyone is what they seem. As you know, light does not exist without shadow, nor shadow without light. Simply because you can eliminate darkness does not always mean that you should. Even the most well-meaning and competent amongst us cannot possibly know the consequences of manipulating what should be beyond our reach. What lies in the repository must never be released. Resist the temptation to destroy or control it. The magic that you have so carefully honed must now be used only to protect the secret we keep. You have the wand. You will know when to wield it. We leave our legacy in your hands. Must be the way to the repository. Wow. Är vi redo för det här? Det känns som att det kan ta ett tag, men
We can only hope that we're not too late and that we find nothing but a repository undisturbed beyond this door. Okej, nej, jag får inte gå in här fortfarande. Jag har försökt för. Sista questet och mycket battle. Det är så illa. Jag har fullt med Wiggenweld. Känner att det lär behövas. Jag har inte använt mig av de här traitsen överhuvudtaget för att jag har inte tålamod att lära mig sånt. Ska vi ha ett försök? Jag har inte lärt mig av Avada-Kedavra. Vad så ni vet det. Jag undrar ifall... Jag tror att det kan hjälpa mig att lägga Stupefy här. Jag tror att jag har all Wiggenweld som finns. Jag har ju också på enkel... alltså jag har kört spel på enkel hastighetssvårighet. Vilket jag tror är hjälpsamt. Men jag tror att vi lägger faktiskt en här. Att Stupefy får samma effekt som en curse. Jag tror att den kommer vara till väldigt stor hjälp. Jag rekommenderar level 24 på det här. Jag är level 32. Så då vet vi i alla fall att det inte är liksom helt omöjligt. Det är ett försök. Det kanske går åt skogen. I should hope that the enchantments protecting the castle would protect against an incursion from below. I fear they may not. Although, if they don't now, I can assure you they will in the future. Were you able to reach Professor Weasley? I was. Hopefully she and the others will arrive soon. They know where to find the door through which we entered. Bra timing! The goblins. I wonder if Ranrock is here. Let's go. Come on, Figgy, spring. Om du kommer spindlar nu får jag If the fnatt. royalists are here, he cannot be far behind. You and I have faced worse, Professor. Om de dödar Fig, by the way, så säger jag upp mig. Älskar Fig. Han är min emotional support person. Ranrock will be pleased with our progress. Gud vad de här var hemska får jag säga. Hur ser min hälsa ut kan jag säga. Spring, samla på med dem där, hjälp. Nej, ja. Spring, samla grejer. Must be here somewhere. This drill stands between us and him. We need to move it. I shall have one moment. Let's go. Okej. Troll! Det bästa jag vet! Where are the other professors? Vänta.
Ja, där ja. Jag hatar troll. Oj, springa härifrån. Jag vill ha dem där och så vill jag därifrån och så han gör lite sådär och så går det här jättedåligt. Hjälp! Kan någon komma och rädda mig, tack? This is why I do not play these types of games. Jag får stress. Trolldö. Nej, och så kommer nästa trollskrälle också. Spring, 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 spring. Skjuta. Det är bra med 85 stycken också. Måste springa dit, spring, spring, spring. Vi ska ha lite sånt där. Spring, flicka lilla, spring. Samla på oss lite sånt där också. Skynda, skynda. Lite trollsnor. Perfekt. Exakt det jag vill ha i de här lägena. Fig, vad går vi nu? Går vi hitåt eller? Professor, that wall. That's the way forward. Very perceptive, my young. It worked. Let's go. Än så länge inte behövt några wiggle alls. Det är typ en. Men notera också att jag spelar på enkel difficulty för att jag är för dålig för att kasta sten. Plus att jag lider av stress. Listen, more goblins up ahead. Korsning, korsning, killar. Jag tror att det var bra av mig att satsa på att lägga en curse på Stupefy. Vad kommer härnäst nu då? Ut på där. Så mycket goblins nu, vet du. Det går inget bra. Så har ni spot me down.
We're getting closer, Professor. That way. Jag tror, enligt Gusse så är vi just nu inne i slutfighten av Mainstoryn. The goblins have somehow evaded the castle's defensive charms. Steer them this way. We shall make quick work of them. They got this. Hur coolt? Älskar att verkligen alla professorer dyker upp för att rädda våra pass. Åh, vad strålande. Spring, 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 skydda. Kasta cabbage, smart. Jag har inte utprovat kasta till cabbage, jag vet inte vad det var med. Varför är ni allihop här på en gång? Och varför lyckas jag alltid zappa de som redan är halvdöda med magic? Det är himla fult. Var är nästa då? Där. Men för far, lägg av! Jag vill inte ha ett troll! Det var bra ändå att jag sparade lite ancient magic på det där. Så kan det väl zooma iväg åt det hållet jag säger åt, det zooma iväg. Hopp, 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 hopp. Hur hamnade jag här? Jag tänker inte slösa någon himla magi på trollet nu. Jag vägrar. Om jag bara kan zooma iväg härifrån en sekund. Nej då, det gjorde ont. Nu kan jag behöva lite wiggle faktiskt. Och så kan vi samla på oss lite grejer där. Och så kan vi stå lite där och putta lite på dem där.
längre. The wand! Quickly! I'm relieved we got here before Ranrock. I can't believe this is it. The repository has been under the castle for hundreds of years. Think of all the pain that created it. This is what Miriam, George, your friend Lodgok, and countless others died for. Miriam believed this forgotten magic could be used for such good. But she did not know the risks. She did not see what the Keepers have shown you. What Isadora showed you. You are now the Keeper of whatever power it holds. What do you intend to do with it? I plan to keep the repository as it is. I'm pleased to hear that. I've been thinking. What is it, Professor? I spent all year trying to keep our journey a secret from everyone, including Professor Weasley. But now I wonder if I should have shared it with her, and the others, sooner. Trusted them more. The Keepers wanted this secret to be locked away forever. How long will you keep it? The Keepers were right. The risk of using this magic is too dangerous. It is my responsibility alone to keep it safe. I understand, but you are not entirely alone. I will do all I can to help you. The arrogance of wizard kind. Goblins built this repository. It belongs to us. Enough, Ranrock. It was never yours. I've been wanting to play with this. Miriam's wand. If she'd simply handed over the container, all of this could have been avoided. Foolish, self-important witch. Seems you were two of a kind. She didn't know when to give up either. Oj, oj, oj. Jag tror att, kan man göra så här en sekund? Jag tänker, som Gustav sa, att spara manuellt känns som en väldigt bra idé just nu. Ursäkta mig, det här känns kränkande. Alright då kör vi. Jag tänker bara att det är skönt att inte behöva spela om jättemycket om man skulle dö här. Så var är han då?
Jag vill åt andra hållet! Jag vill mycket hellre göra Protego än något av de andra just nu. Men jag vill åt andra hållet! Jag vet inte varför det ska vara så himla svårt att bara svänga. Ja, vi ser hur det här går. Det enda jag kan göra just nu att göra Protego fram till att jag kommer ner till punkt, I guess. Det var väldigt stort nere. Nice musik då. Andra hållet, dumma barn. Och så svänger vi dit och så zoomar vi lite grann. Jag säger ändå liksom än så länge lever jag fortfarande, vilket är trevligt. Jag uppskattar sånt. Det är väldigt trevligt att vara vid liv. Så... Så... behöver jag vara? Det känns som att då han kastar saker på mig ska jag kasta tillbaka. Men I am too slow. Så vi bara vänta nu, eller? Skönt också. Det är bra att jag liksom försöker bara komma härifrån men alltid landar precis i skiten. Aj. Men kan du vända dig om du försöker vända på dig? Säger du? Hur ofta blir du en drake egentligen? Alrighty. Oj, det här känns inte kanonbra. Jag ska
Ska jag hoppa ner i lavan har de tänkt sig? Det känns som en jättedålig idé. You can't run forever, Ranrock. Give up now. I might ensure that your death is swift. Gå tillbaka sen vänster. Ska jag bara ta mig härifrån. Oj, oj, oj. Actio, bombard, där jag vet katten håller på med just nu. Incendio är verkligen en skitförtrollning. Åh nej, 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 nej. Jag vet inte ens hur mycket liv han har kvar. Aj. Säger jag som att det var jag som gjorde illa mig. Aj. Jag vet, i vanliga fall så spelar inte jag såna här spel alls. Jag är dålig för att kasta sten. Och jag vet inte riktigt vad jag håller på med just nu. Är det några så här snören någonstans, tänkte jag säga, heter de. Du ska hålla koll på. Cirklar. Alltså, det känns som att verkligen literally nothing jag gör ger någon effekt på honom. Det är inte så ofta det dyker upp bollar heller. Vänta, nu har vi en sån där, det är bra. Vi ger lite grann i alla fall och så... Åh nej, hjälp! Det känns ju ändå jättelogiskt att man ska kunna använda Glicius på en sån här. Nej, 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 jag vill inte dö! Jag vill överleva det här! I wanna live! Jag vill gå till skolan! Vad händer ifall jag får slut på literally allt här? Det vore ju hemskt att behöva göra om hela det här för att man tabbas lite grann. Lite grann, säger jag. Jag kanske får byta om till story mode ifall det här är alltför svårt för mig. Snälla unga, spring. Liksom det enda jag gör just nu är bara springer som en idiot och väntar på att det ska dyka upp någon bubbla jag kan stå på. Hjälp! Springa lite fortare tack, du håller på att dö här.
vardag. Vad händer om man kan av kedavra här, by the way? Jag gissar att liksom, det är klart att han inte kan dö i ett svep, för det känns ju inte overkill. Men kan du svänga någon annanstans, dumma barn? Det enda jag gör är liksom bara spring. Händer inte så mycket. Men alltså, ska jag fortfarande leta bubblor eller är det poängen att jag bara ska puckla på nu? Nu känner jag att ångesten pucklar på mig. För att, som ni vet så tycker jag att såna här spel är jättejobbiga. Och jag var väldigt nervös. Jag skulle börja spela det här spelet. För att jag vet hur dålig jag är på sånt här. Spring! Ja, det är för att jag kan trycka på Q hela tiden. För att jag lyckas inte röra på mig. Noterar dock fortfarande att jag spelar på enkel difficulty för att jag vet inte vad jag håller på med. Vilken trolldryck nu, dumma barn. Och så zoomar vi iväg lite grann. När får vi en till? Åh nej. Jag tror att vi kommer klara oss ganska bra ifall vi skulle få en... vad heter det för någonting? Ancient Magic hade ju varit jättetrevligt för det här laget. Där har vi den. Åh, tack och lov. Det var inte alls lite jobbigt, nej. Åh gud, hela jag skakar. Men jag var ju nyss klar med det där. Det är nu jag dör istället.
Miriam would have loved you, my young friend. The wizarding world could not be in more capable hands. Nej, inte min professor Fig. Professor Eleazar Fig. I dare say he was a beloved professor to many of you, certainly a long-standing colleague to his peers. A famed adventurer and seeker of knowledge, he built a reputation charging into the unknown, brazenly disregarding both discretion and safety, providing perhaps a rather unfortunate lesson for us all. His devotion to adventure was rivaled only by his dedication to Hogwarts. And of course, to his wife, Miriam, whom we lost much too soon as well. Yeah. Professor Fig represented the best of all of us. He could be deviously clever, possessed a brilliantly inquisitive mind, and was the most loyal of friends. But perhaps it was his remarkable courage, for which we will all be forever indebted to him. If not for Professor Fig, well, I can say with confidence that if not for him, many of us, let alone Hogwarts, would not be here today. Those that knew him best will agree that we must now honor him as only Hogwarts can, by wisely, resourcefully, justly and bravely facing all that lies ahead. To Professor Fig! Please meet me as soon as... Can't believe we lost Fig. I didn't know him as well as you did, but I know he was a good man. Glad Weasley spoke for him. She honored him well. Fig will be well remembered. Sebastian, there's something you should know. It's to do with Victor Rookwood. I heard a rumor that he confronted you outside of Ollivander's. Sounds as if you faced quite a fight. The rumors are true, and I did. But it's not that. Just before Rookwood attacked, he uttered something familiar. The same words Anne heard before she was cursed. Children should be seen and not heard. Wait, what are you saying? It wasn't one of Ranrock's loyalists who cursed Anne. It was Rookwood. It was Rookwood all along. This can't be. It was the loyalists. It's always been them. The night Anne was cursed, all she saw were goblins. Once Rookwood allied with Ranrock, Isadora's estate became of interest to them both. That's why Rookwood was there the night Anne was cursed. He was working with Ranrock. When he saw your sister, well, he didn't want anyone to know. So he cursed her, and she's never been the same. So cruel. Rookwood deserved what he got. Thank you for telling me. It wasn't a goblin. I suppose I owe you an apology.
All this time I thought goblins were the enemy. But it was never that simple. I have a lot to think about. Let's speak again soon. I've completed the story. Så jag har nu väldigt många sidequests kvar. I think I know where we can find Doran. Meet me in the Forbidden Forest and we can tell him about the symbol the Mooncalves made. Och jag förstås fortfarande jättemycket annat kvar i spelet också. Som vi ser, dels så har jag och Natty kan gå och bråka med Harlow. Jag kan prata med Poppy. Jag har än så länge inte gjort den sista unforgivable cursen med Sebastian. Jag har tyvärr hört spoilers här. Så jag har en vag känsla av vad som kommer hända här. Och sen har vi lite grejer runt om i världen. Och jag tror också att vi har några sidequests jag inte har tagit mig an än. För att jag inte har sprungit runt så mycket, särskilt här nere. Så det finns nog grejer som jag kan göra här med. Jag har inte avlat alla magiska djuren heller. Och jag har väldigt många ställen att gå och rensa på banditer. Så det är spännande. Jag tänker att Rockwoods Castle borde vara lite spännande att springa runt i. Om jag tittar i min collection nu så har jag lite nya fiender jag har varit här med. Borde det vara i alla fall. Jag kan dock inte se någon Ranrock här. Det känns som att det skulle vara en ganska uppenbar att ha. Däremot så är jag ett fighter troll. Talents. Använde alla där innan. Lite nytt gear. Borde gå och sälja. Ja, det här var... This was intense. Det var kul, men det var intens. Så nu har vi en massa side-grejer kvar att göra. Jag vet inte hur vi mår. Jag känner mig lite så här. I don't want this to end ever. Men vi vet ju att det kommer DLCs också. En DLC har ju redan släppts på PS5. Som vi andra stackare inte får att göra med än. Och med det menar jag då... Visst är det en Hogsmeade-grej? Det är väl typ tunneln som går till spökande stugan, tror jag. Jag kommer inte ihåg helt, för jag har inte följt det där så noggrant, men... Ja. Jag tänker att jag bara fifflar till lite nya kläder. Och så... Ja, någonting med dockor, precis. Tror jag i alla fall. Så som det är just nu så tänker jag att vi ska ta Hogsmeade. Jag ska sälja massa krafts. Jag har så mycket Merlin Challenges också. Jag har sett någon säga på nätet att det är typ inte värt att fortsätta spela då man gjort klart Mainstoryn. Jag tycker att det är värt. Det finns ju ganska mycket saker där man kan 100% ändå. Ganska mycket fiender jag inte har sett den ens en gång. Ska fortfarande ta död på Harlow. Och lite skönt också att vi nu har varmare klimat här runt skolan.
ask, I'm all out of the new socks, so if your feet are smelly you'll have to work it out for yourself. Där har vi massa nytt krafts också, gud vad kul. Jag ska se här först, jag ska sälja massa saker. I've heard that our dear Clementine drew you into her butterfly escapades. Unusual girl. Still, it takes all sorts. Och så har vi grejer jag måste fixa upp i Room of Requirement. Vi ska se här en sekund. I'd say that looks as if it was made for you. Den här har jag sett nu på mitt andra konto. Vi köper den för att jag vill ha mantlar. That's a Gladrax promise. Det här ser precis ut som den som jag precis haft på mig, så vi struntar i den. I'd say that looks as if it was made for you. Syns inte så bra där under. Ja, en till grab-on kunde vara ganska nice. Så jag tror att vi struntar i det där nu. Vi säljer den igen. I suspect you have a sharp eye for fashion. Be sure to stop by whenever you're about. Jag vill gärna byta frisyr också. Vi ser vad jag vill ha på mig den här gången. Med någonting lite uppsatt kanske som inte What is it you might be interested in? fastnar i, som inte klipper genom luvan. Tycker jag om den som jag hade väldigt länge. Och det var inte den där. Det var en annan knut. Den hade vi i början. Så väldigt ung ut med en jämförelse med några av de andra som finns. Det är väldigt många höga knutar. Jag önskar det gick att filtrera på något sätt så det skulle vara lättare att hitta dem. Den flätan vi hade ett tag. Jag blir osäker på vilken av knutarna det var jag hade förut. Det var nog den här, va? Eller? Nej, det var den här jag hade. Vi tar tillbaka den för stunden. Jag tror det var den jag hade. You take care now, and I shall hope to see you soon. Vad tänkte jag på nu? Jag ska inte hålla på jättelänge till för att jag måste ut med hunden. Men om man kikar lite grann här så har jag Poppy där. Jag har massa grejer att klära ut här uppe. Jag har inte varit i de här treasure vaulten, tror jag. Jag tror inte man får någon sån här checkpoint om man har varit i dem, vilket är lite dumt. Det hade varit bra. Här tror jag att jag kan gå lite högre upp i bergen. Jag är inte helt säker på det. Här i alla fall känns som att jag skulle kunna gå lite mer. Och här uppe har jag inte varit utöver att jag tror det var dit Rockwood upp mig. Nej, det var hit jag hamnade. Eller? Jag vet inte tusan. Eller det slottet var det var. Så lite grann. Challenges. Jag ligger på 73% på quest. Stone necklace, det ska vi titta på. Så jag har ganska mycket kvar här. Jättemycket exploration. Jag vet fortfarande inte vad det här är för någonting. Jag måste kolla runt för att se vad det är.
Så jag har mycket kvar ändå, vilket gör mig glad. För att jag har gjort klart Mainstoryn med bara 56% av hela spelet. Och jag ska prata Professor Weasley. Ja tack. Vi kan göra det innan vi bryter för dagen. Visst, vi måste kolla på det här Stone Necklace också, vad katten det är för någonting. Var ligger det? Det här kanske? Åh, coolt. Eller liksom... inte för att det gör så mycket nytta, men det var lite häftigt. Okej, så vi åker tillbaka till skolan. Och ser om vi kan ha en liten kort diskussion med Professor Weasley. How nice to see you, my young friend. Professor Weasley, you wanted to see me? I did. We haven't had a chance to speak since I know you were quite close with Professor Fig. Hogwarts won't be the same without him. No, it won't. But I can assure you that he would want us to press on, and that he would rest easy knowing that the future of the wizarding world is in hands like yours. Thank you, Professor. You've had quite a year, both inside and outside of Hogwarts. I've heard all sorts of rumors. You've ridden a graphorn, befriended a goblin, rescued hippogriffs, even somehow ingratiated yourself with the Headless Hunt. How did you... It's harder to keep secrets around here than one might suspect. I'm just glad you found such a good friend in Miss Onai. I think her mother shares the sentiment. While I do not condone taking matters into your own hands when it comes to men like Rookwood and Harlow, your bravery is to be commended. Thank you, Professor. No need to discuss it further. What I would like to discuss is your wizard's field guide. May I see it? Of course. What do you think, Professor? I think you've been busy this year. I see some progress here, but quite a bit of your field guide has yet to be completed. Fortunately, you do have some time to prepare for your OWLs. I will confess, I had a sense about you from that first moment you came bursting in, late, to the sorting ceremony. I am pleased to see that my instincts were correct. To think you've only been with us a year and you'll already be taking your OWLs, well, it's nothing short of astonishing. Thank you, Professor, for everything. You are most welcome. I look forward to seeing what you do during the rest of your time with us. Weasley, vad gör du? Spelet har funkat så bra fram till nu och nu bara ger hon upp på det här skolåret. Nu är det kört. Ja, så jag har jättemycket kvar i spelet, vilket gör mig väldigt glad. För att jag vill göra jättemycket mer. House Cup kan jag göra något level 34 och fram till det har jag jättemycket annat att göra. Så det finns grejer att göra och det innebär också att jag känner att jag kan börja lite grann med att spela mer på mitt andra konto off-cam, vilket är nice. Borde också spela som en Slytherin för att se lite mer där, för att det är det elevhem jag har hört minst från. Och framtida streamar får väl handla om att vi bara ska completa så mycket som möjligt, vilket ska bli jättekul. Så jag får säga tack och godnatt nästan. Jag har inte ätit någonting idag så jag måste äta någonting och ta ut hunden. Hej då! Vill du gå ut? Nej men vad du där? Jag trodde att det var i sovrummet. Jag kom från hallen och tittade på mig och bara, vad, så du gå ut eller?
Tack för idag hörni. Det var bra också att komma tillbaka till att streama efter att ha varit sjuk i typ 2 veckor. Så tack och godnatt. Jag ska försöka återkomma då jag kan, men just nu är jag också i en väldigt tuff period med väldigt mycket på mitt jobb. Lite för mycket också privat och en stundande renovering, så att jag kommer nog inte kunna posta så mycket framöver på grund av att jag bara måste reda ut hela min livssituation egentligen för att få klart allting. Så jag har inte dött någonstans i ett hörn utan jag lever, men jag har väldigt mycket annat att göra. Så tack så mycket för idag. Det har varit 4,5 väldigt trevlig timme med er och förhoppningsvis så hörs vi igen nästa gång.